Hej och välkomna till Digitalt museimöte. Jag heter Jeanette Gustafsdotter och är generalsekreterare för Riksförbundet Sveriges museer. Just nu befinner jag mig i en studio på Nordiska museet för att tillsammans med min moderatorkollega Erik Fugeläng guida er genom dessa två museidagar tillsammans. Erik, var befinner du dig just nu? Hej Jeanette och hej alla er andra som följer oss via Zoom och YouTube. Ja, till vardags är jag avdelningschef på kulturvårdsavdelningen på Riksantikvarieämbetet, men befinner mig nu nere i våran utställningsverkstad. Här bedrivs ju till vardags en lång rad utvecklingsprojekt tillsammans med många olika museer, men idag har vi riggat om för digitalt museimöte. Digitalt museimöte, det är ett samarbete mellan Gotlands museum, Sveriges museer och Riksantikvarieämbetet. Det vill säga samma trio som, om det inte vore för den pågående pandemin, hade arrangerat museernas vårmöte här i Visby tidigare i år. Men precis som många av er andra har vi blivit tvungna att tänka om och tänka nytt. Ja, just det. Omställning är ju också den röda tråd som kommer att följa oss genom de här dagarna tillsammans. Vill du dela med dig med dina intryck under de här dagarna, vilket vi hoppas att du vill, så har vi ju vår chatt via Zoom. Det går också bra att använda en hashtag som är hashtag museimöte. Använd den gärna både idag och imorgon. Nej, vad säger du Erik? Är det inte dags att kicka igång de här dagarna nu? Ja, alltså just nu hittills så har vi haft ungefär en 370 personer som har loggat in. Men jag vet att vi är långt över 600 anmälda, så det tickar väl fortfarande på. Men jag tror att om alla är lika angelägna om att få dra igång som du och jag, så är det helt klart hög tid. Underbart. Då lämnar jag över till våra värdar och samarbetspartners bakom detta möte. Välkommen in i bild. Först har vi Lars Amreus, Riksantikvarieämbete. Riksantikvarie ska jag säga, och chef för Riksantikvarieämbetet. Susanne Tedén, länsmuseichef och landsantikvarie på Gotlands museum. Och Maria Jansén, ordförande för Sveriges museer och överintendent samt chef för Statens historiska museer. Scenen är er. Tack så mycket. Vad roligt att få stå här. Det är ju naturligtvis extra roligt för mig som ordförande i Sveriges museer som har gått och längtat så mycket efter att vi skulle få ha vårt vårmöte, att vi ändå kan göra det här digitala mötet tillsammans. Och det, jag är jätteglad att vi är samma gäng, Gotlands museum och Riksantikvarieämbetet, som står bakom det här arrangemanget idag. Vi har två spännande dagar framför oss där vi ska prata om den digitala omställning som många av våra museer har varit tvungna att göra. Men också vad kommer att hända sen och vad får det här för påverkan. Och sen det som vi alla längtat efter idag är att vi också ska dela ut utmärkelsen Årets museum. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Och som traditionen bjuder så kommer vi få hit kulturminister Amanda Lind som ska dela ut utmärkelsen, men där vi också får en liten frågestund med henne för att höra lite om vad som har varit aktuellt. Ja, alla, ingen har väl undgått den här märkliga våren och att det har varit en väldigt påfrestande vår för våra museer, Sveriges museer, men alla museer runt om i landet. Besökarna har sviktat, vi har varit tvungna att stänga, vi har varit tvungna att ställa om mot ett digitalt arbete. Och ja, Lars, vad säger du? Vad ser du händer runt om i landet egentligen? Ja, men tack Maria. Till att börja med ska vi kanske bara också få uttrycka hur otroligt roligt det känns att få kicka igång, får vi säga, hösten med det här mötet tillsammans med Sveriges museer, tillsammans med Gotlands museum. Vi behöver komma samman och hitta varandra, lära av varandra i det här läget vi befinner oss i.
Ja, med läget alltså. På Riksantikvarieämbetet har vi ju som nationell myndighet i uppgift att leda och stödja arbetet med att göra så att kulturarvet bevaras, används och utvecklas. Och under pandemin nu har vi ju sammanställt nationella lägesbilder över pandemins effekter. Då i första hand på landets museer och för kulturmiljöarbetet. Jag tänkte ge en liten så övergripande bild av hur vi uppfattar läget. Och jag har egentligen tre spaningar med mig till den här inledningen. Den korta sammanfattningen över läget nu i Museisverige, det är väl att det ser väldigt, väldigt olika ut. Men vi kan ju konstatera att flera museer har drabbats rätt hårt utav pandemins effekter. Och att många också upplever en betydande osäkerhet nu inför hösten. De som kanske har drabbats värst är ju i första hand de som är väldigt beroende av externa intäkter ifrån fysiska besökare, kafé, eventverksamhet och så vidare. Och det handlar ju både om statliga museer som till exempel Vasamuseet, men det är också privata museer, Fotografiska, Nobelprismuseet och även regionala museer som till exempel Jamtli och Gotlands museum, som ju normalt är museer som lyfts fram som goda förebilder, goda exempel på museer som utvecklat en förmåga att generera stora egna intäkter. Men det är klart att i rådande läge så får man det ju väldigt, väldigt svårt. Så att den första spaningen som jag delar med mig av, det är väl att jag tror att vi måste utgå från att många museer och besöksmål runt om i landet kommer att ha det ekonomiskt bekymmersamt under ett antal år framöver. Och det gäller förstås då i särskilt stor utsträckning museer som har en betydande andel egna intäkter och kanske inte minst betalande utländska besökare. Men även för många andra museer som haft det kanske tufft ekonomiskt tidigare, så fördjupar naturligtvis pandemin de här problemen ytterligare. Och det gäller kanske inte minst flera länsmuseer. Men med det sagt så får man väl konstatera att paradoxalt nog så finns det ju samtidigt museer som har gått bättre än vad man har kanske gjort tidigare. Och bäst, vågar jag påstå, har det gått för landets allra största museum. Ett museum som aldrig någonsin tidigare haft så många besök som den haft under den här sommaren. Och jag talar naturligtvis om Sveriges natur- och kulturlandskap. 450 000 kvadratkilometer utställningsyta. Alltid öppet. Alltid fri entré. Fullt av upplevelser, kunskap och bildning. Aldrig tidigare har så många sökt sig ut i landskapet som under pandemisommaren. Och det har också gett effekten att många, kanske mindre museer, ideella museer och kulturhistoriska besöksmål runt om i landet har haft bra med besökare. Vi vet att arbetslivsmuseer, hembygdsmuseer på många sätt brottas med utmaningar under pandemin. Men de vittnar också på många håll om ett ökat intresse och flera besök. Och jag tänker att det här borde kunna generera ett intresse som håller i sig över tid. Och frågan är ju då, vad innebär det för oss på Riksantikvarieämbetet, för länsstyrelser, för museer, för regioner, kommuner, civilsamhälle? Kanske det är läge för oss att titta lite grann utanför våra egna institutionsväggar och fundera över nya samarbeten för att ta tillvara de här nya möjligheterna som vi ser. Titta lite grann på sambanden mellan kultur, natur och regional utveckling. Till sist då, den sista spaningen, det är förstås det digitala. Den digitala omställningen som vi har sett sedan i våras har på många håll gått väldigt snabbt. Och jag vill hävda att vi befinner oss i en form av paradigmskifte just nu. Alltså det händer saker som under lång tid framåt kommer att förändra och prägla hur vi bedriver vår verksamhet. Men det ställer också nya frågor till oss på institutionerna och till våra respektive huvudmän. Jag tänkte bara till sist ta ett litet exempel från min egen myndighet, men det finns förstås liknande exempel från andra museer runt om i landet. Gamla Uppsala museum, som vi driver som besöksmål, har istället för föreläsningar på plats i museet haft digitala live-föreläsningar på Facebook. Jag vet att tre av de föreläsningarna minst har nu över 10 000 tittare, 10 000 besök vardera. Det är en bra bit över 30 000 besök. Och det motsvarar nästan tre fulla Globen-arenor.
Och det är ju då besökare från precis hela landet och faktiskt även internationellt ifrån. Och besökare som också interagerat och chattat och lämnat över 1000 olika inlägg i kommentarsfält och chattar. Föreläsningarna har ju varit ganska billiga att producera, men de har ju å andra sidan inte gett några intäkter. Hade man däremot haft 3 fullsatta föreläsningar i museet hade man haft pengar i kassan. Och poängen här det är ju alltså att museernas affärsmodell i hög grad är byggd på fysiska besök och inte på digitala. Och det ställer förstås frågor till oss i verksamheterna. Så går det att skapa nya affärsmodeller för museer kring det digitala? Men det ställer också frågor till huvudmännen. Hur ska vi värdera det här nya digitala och dess effekter kontra det tidigare? Vad betyder de här 30 000 besöken i hela landet, kanske nya grupper, kulturpolitiskt? Det finns förstås jättemycket att säga om digitalisering och omställning. Det ska vi ägna de här 2 dagarna åt. Jag ser väldigt mycket fram emot det. Men jag stannar där och lämnar över till dig, Susanne, på Gotlands museer. Ja, men i spåren av coronapandemin så upplevde ju väldigt många museer en mycket svår vår med akut krisläge och daglig krishantering. Och det handlade ju både om ekonomiska svårigheter och verksamhetsmässiga. Och flera museer stängde ju också av både smittskyddsskäl och ekonomiska skäl. Men andra museer valde ändå att hålla öppet, men man gjorde det på nya sätt. För att ändå kunna fortsätta med sina viktiga uppdrag. Och det handlar ganska mycket om att faktiskt fortsätta vara en betydelsefull mötesplats. Men den här tiden den har ju präglats av allt från att helt enkelt kämpa för överlevnad, att krishantera som sagt. Och att försöka undvika att säga upp personal i ena änden, och i den andra så har vi museer som faktiskt har vittnat om att det har varit tråkigt och det har varit en viss tristess när verksamheten har avstängt. Men vi har också under hela den här tiden sett goda exempel på kreativitet, någon slags förnyad samhörighet, initiativförmågan, inte minst då inom det digitala området som du nämner, Lars, och flexibla museer som snabbt har anpassat sig till en ny verklighet mitt i den här pandemin. Och det har ju hjälpt då, som sagt, inte minst det digitala området. Jag tror att hela museisektorn blev otroligt lättade när Folkhälsomyndigheten släppte på reserestriktionerna precis här före sommaren. Och vi fick faktiskt en sommarsäsong med ganska många öppna museer och besökare som återvände till oss. Hemestra har hjälpt vissa av museerna, medan andra museer som har de många internationella besökare har haft det fortsatt väldigt, väldigt svårt. Så det är väldigt olika helt enkelt. Och nu står det en omställning för dörren som ännu är väldigt svår att överblicka eller bildas en uppfattning om. Och 2020 det kommer att bli ett förlorat år för många museer när det gäller det besöksmässiga. Och nu måste vi då rikta blickarna mot 2021 och 2022 och så vidare. Och så småningom ändå börja tänka oss att det ska bli något slags nytt normalläge. Och det vi hoppas kunna diskutera under de här dagarna är just vilka ändrade beteendemönster kommer vi att se i samhället som också kommer att påverka museerna både negativt och positivt. Hur kommer ändrade resvanor till exempel, sätt och former för att mötas, samarbeten med varandra och med andra sektorer att förändras för oss? Och som du säger Lars, kommer våra affärsmodeller behöva att utvecklas och ändras och vi behöver tänka om kring dem? Och innebär den här omställningen med digitalisering? Ja, det skulle vi alla säga idag är någonting ganska så självklart. Men hur kommer den i sådana fall att se ut? Vi ser också att det kan bli en omställning som innebär mer behovet av kanske det analoga eller i vilket fall som helst behovet av det fysiska mötet mellan oss människor men också det fysiska mötet med kulturarvet. Och kommer då trender med hemestra och att ta sig ut i naturen som att Sweden goes Norway, kommer det att bestå? Och vad innebär det då för många museer som faktiskt förvaltar både besöksmål och kulturmiljöer? Och det här är ju faktiskt en fråga som gäller de allra största museerna men också de allra minsta museerna. Här har vi en gemensam fråga att diskutera.
Så i dagarna två nu som sagt så ska vi ju tillsammans sätta ljuset på frågor om omställning och digitalisering. Och vi från de tre värdarna vill hälsa er alla varmt, varmt välkomna. Maria, Lars och Susanne för den här utmärkta inledningen på våra dagar. Ni tre, ni ska få ta en liten paus nu, men ni kommer tillbaka till oss lite senare i eftermiddag igen. För er som precis har kommit in i sändningen så säger jag som värdarna varmt välkomna till Digitalt museimötet. Schemat för resten av den här eftermiddagen ser ut som följer. Som Maria Jansén nämnde så kommer vi att få höra kulturminister Amanda Lind. Det blir också ett samtal med en chans för Sveriges museer att ställa en del frågor till ministern. Och såklart så blir det utdelning av årets museum. Klockan 14, då kommer vi tillsammans med experter från media-, universitets- och museibranschen att prata om erfarenheter av den digitala transformationen, både de positiva och de negativa utmaningarna. Efter det så får vi alla en lite längre paus då vi får en chans att röra lite på oss och ta en fika. Och klockan 15.30, då är det dags för reflektioner, framtids- och trendspaningar. Både i form av lite filmer från några museer runt om i landet, men också genom ett samtal mellan våra värdar. Tack Erik. Nu har det blivit dags att snart hälsa vår kulturminister Amanda Lind välkommen. Amanda Lind ska prata om perioden som har varit, men framför allt perioden som vi har framför oss. Mycket har gjorts från regeringens sida för att stötta museerna under pandemin som vi fortfarande befinner oss mitt i. Frågan är dock om detta räcker och hur ministern ser på framtiden för museibranschen. Det och mycket mer ska vi samtala om. Välkommen kulturminister Amanda Lind. Kulturministern, välkommen. Amanda Lind kommer att börja med att inleda med några egna ord innan vi går över till ett samtal. Tack så mycket för det och hej allesammans som lyssnar digitalt. Vad fantastiskt vill jag först säga att det är över 600 personer som följer det här vårmötet. Kanske till och med lite fler än om vi hade träffats i fysisk form. Även om det såklart har en unik kvalitet att träffas IRL och att vi på många sätt såklart saknar det i de här tiderna. I hela mitt liv har jag känt en enorm vördnad och också en väldig fascination för kulturarvet. Både det internationella och specifikt det svenska. Vilken enorm källa till kunskap, till bildning, till nyfikenhet det väcker. Både ett sätt att lära sig och förstå mer om sig själv, var man kommer ifrån, hela vårt samhälles historia och varför det har blivit som det har blivit. Men också för att det öppnar sig nya världar genom att ta del av människors historia och helt andra livsbetingelser än man själv har varit med om. Så öppnas det helt nya världar. Och kulturarvet är ju så brett och stort. Ett avtryck från vår historia som speglar sig både i byggnader och i konstverk men också i föremål och sedvänjor. Ibland avspeglar det sig i vår syn på världen än idag. Våra ideal och idéer och språk och levnadsmönster så kan man hitta de här spåren från väldigt lång tid tillbaka. Och det finns ju också såklart i den konst som vi njuter av. Och kulturarvet har ju formats under så lång tid av människor tillsammans i samspel med vår omgivning. Och det svenska kulturarvet är ju ingen fixerad materia från en svunnen tid utan i allra högsta grad ett levande arv som fortsätter att utvecklas då vi brukar det med den varsamhet och med den respekt som det förtjänar. Och min uppgift som kulturminister är såklart att skapa de bästa förutsättningarna från den nationella politikens sida för att Sveriges museer och för att Sveriges kulturarv ska kunna fortsätta blomstra. Att föreslå organisatoriska ramar, att anslå finansiering och satsningar, men att i övrigt hålla mina politiska fingrar i styr.
i dessa tider, i dessa oroliga tider, pratar jag ofta om hur viktigt det är att vi värnar och står upp för vår demokrati. I turbulenta tider så ser vi, även under coronapandemin, hur auktoritära krafter passar på och inför begränsningar tar steg långt mer än vad pandemin behöver och använder det som ett svepskäl att genomföra en repressiv politik. Och här menar jag att det är helt centralt att vi värnar våra museer i den här oroliga tiden. Runt om i världen, inte bara nu utan även annars också, har vi sett hur kulturinstitutioner på olika sätt omvandlas till maktens tjänare. Och vi ser också exempel i vårt land, även lokalt, hur politiker utövar påtryckningar gentemot museer, utställningshallar och andra kulturinstitutioner. Och här menar jag att vi måste sätta stopp. Museilagen som vi införde för ett par år sedan fastslår att politiker inte ska ha synpunkter på museers utställningar eller annat konstnärligt eller kunskapsbaserat material. Och med den här principen om armlängds avstånd, att den äntligen nu finns fastslagen i lag, ja, det borgar för att starka och självständiga museer ska finnas i Sverige och också stå fria från innehållslig politisk påverkan. Men sen står vi ju i ett väldigt exceptionellt läge just nu. Coronapandemin överraskade hela vår värld och den har varit svår på väldigt många sätt för oss alla och inte minst för kultursektorn. Kulturlivet runt om i Sverige har drabbats hårt av det nya coronaviruset. Kultur bygger ju så mycket på att människor träffas, reser, möts och upplever saker tillsammans. Museer har sett, som vi också har fått höra här innan, hur antalet besökare har minskat drastiskt, inte minst från det internationella resandet. En del museer hade stängt hela våren. Många kunde komma igång igen och öppna nu under sommaren. Men vad som gäller brett över hela museisektorn är att alla har rapporterat om stora ekonomiska konsekvenser för era verksamheter. Och även om många museer nu är öppna igen så ser vi ju ändå en förändring i människors beteendemönster. Och med en oviss framtid oss till mötes. Vad händer framåt för museisektorn? Inte minst hur kommer de internationella besökarna och de strukturerna att påverka? Och det är naturligtvis viktigt för oss nu att vi måste hålla i och vi måste hålla ut. Vi vet inte hur länge den här pandemin kommer att påverka oss på det här sättet. Samtidigt är det lika viktigt att museernas verksamhet finns där och står där under och genom den här pandemin. Likväl som det är viktigt att verksamheterna finns kvar sen när vi har tagit oss igenom pandemin. Regeringen har, precis som har sagts tidigare, vidtagit flera åtgärder för att stötta kulturen genom corona. Förutom den halva miljarden till det fria kulturlivet som vi presenterade i våras och som har kommit brett hela kultursektorn till del, så har vi också skjutit till 319 miljoner kronor till de statliga finansierade museimyndigheterna och kulturaktörerna, däremot däribland museimyndigheter och stiftelsemuseer. Vi har också skjutit till 150 miljoner kronor till kultursamverkansmodellen. Och där vet vi att många regionala museer har varit de som har drabbats väldigt hårt av corona. Och de pengarna är nu på väg ut i landet genom Kulturrådet. Men sen så behöver vi fortsätta satsa på kulturen. Vi kommer att behöva vidta fler ekonomiska åtgärder. Både i museisektorn och för vårt breda kulturliv. Och det är viktigare, vill jag säga, i den här omvälvande tiden mer än någonsin. Jag vill också säga att det är väldigt viktigt för mig som kulturminister att vi har nu den här dialogen som det här museimötet innebär och att vi fortsätter att ha liknande dialoger både under och genom den här tiden. Nu är tid att utbyta erfarenheter. Vad av den omställning vi har gjort nu under corona, alla de innovativa grepp som jag vet att väldigt många museer har tagit till i form av digitalisering och andra lösningar för att ändå fortsätta sprida kulturarv och ge kulturupplevelser till människor. Vad kan vi ta med oss sen i den ordinarie verksamheten? Hur man jobbar i sociala medier, hur man kan ställa om olika typer av visningar och skolsamtal. Att vi analyserar de här lärdomarna ordentligt nu och sen kan förmera verksamheten till någonting nytt, annorlunda och förhoppningsvis också bättre efter pandemin. Och jag vill mena att det rådande situation har gjort
Vi är i ett tufft läge, men det som har varit bra med detta, det är den breda insikten brett runt om i samhället, hur mycket vi saknar kultur när vi inte längre lika enkelt har den runt omkring oss. Hur mycket det bidrar till själva grundfundamentet både i vårt samhälle och vad det innebär att vara människa. Och jag menar att museerna är en helt avgörande del av hela vår kulturella infrastruktur. Därför känns det väldigt angeläget att jag också får vara med i de här diskussionerna. Jag kommer fortsatt att vilja hålla nära kontakt med Museer Sverige under och genom pandemin. Och att vi gör vad vi kan från alla politiska nivåer som har ansvar för museiverksamheten och för kulturarvet i vårt land. Att fortsätta stötta dem genom den här krisen, och det kommer jag fortsätta verka för. Tack så mycket, och jag ser fram emot fortsatt väldigt givande både samtal och museidagar. Tack Amanda Lind. Det låter ju som musik i mina öron. Dialog med branschen, starka självständiga museer med ett armlängds avstånd, bästa förutsättningarna för branschen. Vi hoppas verkligen att det blir så framöver. Du och jag samt andra representanter från kulturbranschen, vi träffades ju väldigt tidigt i mars när kulturdepartementet kallade till möte för att betona allvaret i den situation som vi framför allt skulle befinna oss framför. Alltså, när jag går tillbaka och tänker på det så inser jag att jag förstod inte hur starkt allvaret var och hur mycket vi skulle drabbas. Kunde du ana det, eller hur gick dina tankar just då när det började? Nej, men i någon mån så skulle jag nog säga att jag såg framför mig hur hårt den här smällen skulle drabba kulturen brett. Men sen tror jag också att det har varit lite som en lök, att man har kunnat skala av olika lager också. Och jag tror att vi alla, det var ju ett nytt läge också, att vi inte visste hur det här viruset skulle bete sig. Hur snabbt skulle det spridas? Hur skulle befolkningen påverkas? Hur lång tid kan det ta att få ett vaccin? Och allt det har ju klargjorts, kan man säga, steg för steg i det här. Och det har ju också gjort att den här insikten om att det här är inget som kommer att gå över, varken då fram till sommaren eller till hösten, utan att vi kommer att få leva med coronaviruset under en tid framåt nu. Och det kommer ju påverka vårt samtal också framåt, såklart. Tack. Temat för dessa dagar är ju bland annat digital transformation. Vi har ju tidigare hört att du har följt soffvisningarna från Moderna Museet bland annat. Har du tittat på några andra visningar digitalt? Ja, men jag har nog svept runt på flera museer och delvis kanske har vi intresse för att se hur har man valt att göra. Men jag har också, faktum är att jag har också känt personligen en väldigt stark längtan efter kultur och kulturupplevelser. Och just museerna har ju ändå varit, ska jag säga, relativt tillgängliga, åtminstone från senvåren under sommaren också, att faktiskt kunna besöka. Jag var ganska tidigt med min familj till Tekniska museet till exempel, och Etnografiska när man hade liksom startat upp igen. Och nu under sommaren så har jag också besökt ett antal museer runt om i landet när jag har varit på olika typer av resor. Och det vill jag säga också, att jag är ju imponerad över ändå det arbete man har gjort för att skapa en känsla av smittsäkerhet. För det där är ju också viktigt när publiken väl ska komma tillbaka också, att man också känner att man kan känna sig trygg när man besöker ett museum. Ja, men det håller jag verkligen med om. Men ska också komma ihåg att majoriteten av alla museer har nästan hållit öppet. Har man haft stängt så har det varit många gånger av andra skäl. Ja. Utan man har verkligen jobbat aktivt med att ta det här ansvaret själv. Ja. Du, i förra veckan gick ju Sveriges kommuner och regioner, SKR, ut och varnade för att regioner har förlorat drygt 500 miljoner i kulturintäkter. De pekade ut de som är hårdast drabbade, så pekade de ut scenkonsten och museerna. Och de efterfrågar ju en ökning av statliga medel till regionerna. Jag vet också att ni skulle ha möte den dagen de gick ut med det. Har du någonting du skulle kunna delge från oss? Alltså, kom ni fram till någonting mer än behovet? Nej, inte egentligen. Men det man kan säga, det som har varit viktigt för mig, dels vi gick in med de här 150 miljonerna och det var väldigt viktigt. Sen har vi också skjutit till ganska många miljarder i generella statsbidrag till kommuner och regioner.
Och det här är ju mitt budskap också till kommun- och regionpolitiker och till SKR. Mm. Att de pengarna måste också kunna komma kommunen till del, även om de inte är öronmärkta. Vi öronmärker ju inte pengar till kommuner till exempel, men det vet vi ju att det är många kulturarvsinstitutioner som har en kommunal finansiering. Mm. Och där förväntar jag mig att kommuner och regioner nu också svarar upp till mot det statliga krisstödet. Men jag ska säga med det sagt, liksom, det är klart att också, nu måste vi också följa utvecklingen. Och vi jobbar ju nu både med att ta fram ytterligare krisstöd till kulturen naturligtvis, men också titta på budgeten för nästa år. Och det är också något som jag har sagt ända sedan jag blev kulturminister, att kultursamverkansmodellen är någonting som vi också i grunden skulle behöva stärka och satsa mer på. Har ni lite tankar på att man då ska jobba med, alltså, ny utredning för att stärka den, eller hur tänker ni då? Ja, alltså i grunden, dels handlar det om pengar. Det har gjorts ett antal successiva skruvningar innehållsmässigt i kultursamverkansmodellen. Och basen i den är nog vi alla ganska nöjda med, i att det är regionerna som fördelar ut medel. Men att den statliga insatsen i kultursamverkansmodellen har ju diskuterats ett tag. Och det är någonting som vi absolut tittar på. Mm. Och sen också vill jag säga att vi kommer att stärka dialogen också med de regionala politikerna. Det har också varit efterfrågat. Och då har vi sagt att vi ökar antalet tillfällen som jag och kulturdepartementet har med regionerna. Så att vi kan också, om vi vill göra justeringar, att det ska finnas en tätare samtal och kunna vara lite mer snabbfotade där. Mm. Stärka dialogen med de regionala politikerna bland annat. Vi fortsätter på temat ekonomiskt stöd. Regeringen, som du själv sa, så föreslog ni nu ganska nyligen också ytterligare 1,5 miljard i extra ekonomiskt stöd till kulturen. Vi i Sveriges museer har tryckt på att pengarna måste komma museibranschen till godo i brett. Och att alla medlen måste vara möjliga att söka även för de som har offentliga stöd. Eftersom man har farit så illa av pandemin. Kommer det bli någon förändring framåt när det gäller just vem som kan söka de här stöden? Mm. Ja, först och främst så vill jag säga att de här pengarna är ju inte... Vi måste ju först och främst komma överens med våra samarbetspartier om de här ytterligare 1,5 miljard i krisstöd som jag och regeringen ju sa för några veckor sedan att vi ser behövs. Och sen är ju nästa steg att se hur kan vi fördela de här. Och där kan man säga att det är klart att vi lär göra några justeringar av de här utifrån lärdomar som har kommit in. Inte minst efter de förra stödpaketen. Och sen också för att vi ju nu också har fog för att kunna se vilka verksamheter har drabbats och ännu inte kunnat ta emot stöd av de andra delarna, av näringsstöden till exempel, som ju också kommer att förlängas. Men jag kan nog inte gå in på några detaljer exakt om vilka som kommer att omfattas. Men man kan säga att det jag och vi generellt försöker jobba med, det är ju att se till att vi har stöd som kan nå i alla fall så brett som möjligt och till de som verkligen behöver det. Och det jag kan säga med de som har offentlig finansiering, som vi ska komma ihåg bara, det är ju att har man offentliga aktörer i grunden så har man ändå ett starkare läge än många av dem som kanske helt tidigare har klarat sig kommersiellt på biljettintäkter och nu står helt på noll. Men med det sagt, vi har ju som sagt skjutit till pengar till de regionala verksamheterna, till de statliga, och det är klart att det är väldigt brett inom kulturen, många som behöver stöd. Ja, för redan i februari när Sveriges museer gjorde rapporten Museer under press så larmade museicheferna redan då, och detta var alltså innan pandemin, att man redan då 60% av museicheferna såg att de hade svårt att bedriva en bra verksamhet för 2020. Mycket för att anslagen inte räknades upp. Det som många av våra medlemmar funderar väldigt mycket på nu, hur ska vi klara 2021, 2022, 2023? Hur länge kan man urholka modellen? Man är ju väldigt bekymrad för det. Skulle du vilja säga några ord om det? Alltså att vi framåtblickar. Ja, nej men absolut. Så är det. Och jag tror att vi behöver ju alla kalkylera nu med vilket scenario kommer vi ha under några år framåt nu. Inte minst vad gäller turismen. Inhemsk turism, inhemsk resande har ju kommit igång en del igen nu, men utifrån både restriktionerna som fortsatt ligger men också människors allmänna beteendemönster. Nej, men jag säger som jag sa innan, jag och regeringen ser ju ett behov av att förstärka kultursamverkansmodellen. Sen kan inte jag föregå något budgetarbete här, men så är det absolut. Arbetsmarknadspolitiska insatser, kommer det att bli diskussion om det framåt just för kulturen? Nej, men jag vet att det finns
det finns mycket jobb och jag vet att museerna är redo att kunna ta emot om det skulle bli den typen av arbetsmarknadsinsatser. Man har gjort en hel del sådana saker tidigare som ju har varit till gagn både för den enskilda och för till exempel digitalisering av kulturarvet eller annat. Men det är samma där, vi får fortsätta diskutera formen för det och jag kan inte föregå något, men jag vet att det finns en stor kompetens och vilja ute i sektorn. 50-regeln aviserades också förändringar på från den 1 oktober. Kommer ni att komma i hand till 1 oktober och kommer ni att hitta nya lösningar då till hur man ska kunna ta emot där det behövs, där man har hållit 50-regeln? Ja, absolut ska jag säga. Jag är övertygad om att vi kommer att lägga fram förslag innan den 1 oktober eller lägga fram förslag på förändring, rättare sagt. Sen tror jag kanske inte att det kommer att bli så att vi kommer att kunna lösa allting till den 1 oktober, och det är för att vi har ordningslagen som en grund och vi jobbar nu med att försöka bryta ut ett antal undantag från den. Och det som är viktigt där är att vi från regeringens sida också gick ut för ett par veckor sedan och sa att vi behöver se över den hela lagstiftningen på det här området för att hitta en mer träffsäker reglering i grunden som bygger på smittskydd. Ordningslagen har ju ett annat syfte, och att använda det för att komma åt smittskydd, det är ett av de redskap som vi använder nu och som vi har att använda, så vi måste göra det. Men i längden så är ju inte det det mest optimala. Så jag tror att vi behöver fortsätta jobba med de här undantagen. Folkhälsomyndigheten har ju skickat i sitt remissvar till oss sin syn på att ett första steg skulle kunna vara då det här taket på 500 personer, en meter mellan sittande publik. Men man öppnar ju också från Folkhälsomyndighetens sida att det inte är omöjligt att ta fler steg heller utifrån vad smittläget tillåter. Redan innan 1 oktober sa du, då ser vi fram emot det. För allt är ju inte mörkt. Det har också varit positiva signaler från museernas digitala satsningar och utvecklingen av utomhusaktiviteter. Häromdagen var jag på Friluftsmuseet i Gamla Linköping som vittnade om ökat ansvar för feriearbetande ungdomar när de hade mist sina feriejobb i vården. Och glädjen hos äldreboende som sände deras digitala nationaldagsfirande när det traditionella ställdes in. På Naturhistoriska museet i Göteborg, där använder man deras fladdermöss i samlingarna som samlades in från Wuhan långt innan pandemin var ett faktum. Nu i sin forskning för att hjälpa virologerna att hitta en lösning på viruset. Museernas roll som samhällsbärare kan inte nog betonas. Kulturen får därför inte ställas mot andra tunga samhällsbärande sektorer. Det är viktigt att det offentliga ser och att museiverksamheten är en viktig del av välfärden i ett demokratiskt samhälle. Tack Amanda Lind. Tack själv. Stanna kvar. För nu så ska vi gå över till dagens ärofulla utmärkelse, årets museum. Och till det har vi Patrik Steon som kommer att komma in väldigt snart här. Han är till vardags. Du kan komma in, Patrik. Ja, ska vi se om vi ska byta plats snart, Patrik. Jag ska bara precis presentera Patrik. Han är museichef för Thielska galleriet, tillträdande museichef för Göteborgs konstmuseum och inte minst juryns ordförande för priset Årets museum. Välkommen, Patrik. Tack så mycket. Tack. Ja, som sagt, vi har talat mycket om museer under press. Det är en allvarlig och tuff situation för många. Men också i dessa tider kanske ännu mer viktigt att lyfta fram allt det fantastiska som museer gör. Det nytänkande, hur man samarbetar, man har samverkan, hur man har kontakt med sin publik. Och den här utmärkelsen, Årets museum, är just ett sådant sätt att hylla det som är bra och det som vi gör bäst i Museisverige. Och den här utmärkelsen, den har delats ut sedan 1994, och syftet är att lyfta fram det museum i Sverige som just nu, just i år, utmärker sig genom sin verksamhet, genom sitt sätt att arbeta.
Det handlar om att vara nyskapande, innovativ. Det handlar om att uppnå genomslag, nå ut till publiken. Och det handlar också om att skapa mervärde genom samverkan. Det här priset delas ut av Riksförbundet Sveriges museer i samarbete med Svenska ICOM. Och i juryn så har vi också olika representanter. Juryn i år har bestått av Pontus Forslund som är enhetschef för fastighet och administration i sektormuseer i Göteborgs kulturförvaltning. Han representerar också Svenska ICOM i juryn. Dessutom har vi haft Liv Ramskjær som är generalsekreterare för Norges museumsförbund. Också Åsa Karlsson som är riksdagsledamot för Socialdemokraterna och som sitter i kulturutskottet. Och också Patrik Amselem som är museichef för Skissernas museum i Lund. Och han är då representant för förra årets vinnare. Det var nämligen Skissernas museum som fick priset Årets museum 2019. Och i början på det här året så fick vi i juryn in 15 förslag. De här förslagen utvärderade vi och granskade noga. Och vi enades om att välja ut 3 museer som skulle nomineras till priset. Judiska museet, Sörmlands museum och Vänermuseet. Och nu ska vi få se en liten film där de här museerna presenteras lite närmare. Judiska museet har kommit hem och nyöppnat i historiska lokaler. Ett flerårigt metodiskt arbete som kombinerar samtidskonst och forskning på flera platser i Sverige har format basutställningens urval av föremål och berättelser. Kommunikationen i samband med nyöppningen gav stort genomslag med ett budskap om inkludering och nyfikenhet i relation mellan minoritet och majoritet. Samlingarna har flyttat ut i de publika rummen och presenteras i berättande magasin. Sörmlands museum visar på nya sätt att arbeta som kombinerar föremålens historia med publikens upplevelse. Med berättelsen och människan i centrum skapar museet en mötesplats där publiken kan delta i museets verksamhet, bidra till samlingarna och möta andra människor. Hållbar utveckling och miljöfokus genomsyrar verksamheten på Vänermuseet, från pedagogik och program till forskningssamarbeten och samverkan med lokala aktörer. Med uppsökande verksamhet och varierade utställningar har målgrupperna vidgats. Ett kommunalt museum i småstan med stora ambitioner att göra skillnad. Ja, ni förstår att det är 3 starka kandidater som är i konkurrens om priset. I juryn så har vi rest runt, vi har besökt de här museerna, vi har granskat verksamheten. Och nu så närvar vi oss då den här stunden där vi ska få veta vem det är som blir årets museum 2020. Och då så ska jag vända mig till kulturminister Amanda Lind som ska få den stora äran att läsa upp motiveringen och berätta vem det är som blir årets museum. Perfekt, tack så mycket. Jag känner mig väldigt både hedrad och spänd inför det här. Och det är verkligen precis som du säger, 3 helt fantastiska verksamheter som har blivit nominerade. Och då har jag den stora äran att meddela att årets museum 2020 är Sörmlands museum. Samling och utställning, bevarande och förmedling har integrerats med varandra på ett helt nytt sätt.
Sörmlands museum har gått till botten med museets föremål och kommer upp med en nyskapande metod för att berätta, väcka nyfikenhet och bygga kunskap. De berättande magasinen skapar ett tilltal som präglas av öppenhet och transparens och gestaltningen stimulerar till möten mellan besökare och föremål. Publiken kan bidra till samlingarna, utveckla eget skapande och möta andra människor på museet och i hela regionen. Resultatet är ett engagerande, självständigt och nytänkande museum som finns mitt bland medborgarna och som vidgar horisonten för en ny generation av kulturhistoriska museer. Så stort grattis, Sörmlands museum! Här har vi ett diplom som kommer att delas ut till Sörmlands museum där motiveringen finns med och det kommer också ett vandringspris, en vandringspokal som är formgiven av Bertil Wallin som tillhör själva priset också. Så, tack så mycket för det. Nu tror jag att vi ska ha någon representant från Sörmlands museum med oss. Tyvärr är de inte med. De har fallit bort längs vägen. Ja, då vet jag inte riktigt om jag ska ha så mycket mer att säga än stort grattis till Sörmlands museum. Vi förstår ju att det ligger väldigt mycket arbete bakom det arbetet som har lett fram till att man får den här utmärkelsen. Så grattis till alla som arbetar där, alla era samarbetsparter. Grattis till publiken, inte minst, som får upptäcka Sörmlands museum under det kommande året. Ja, jag kan ju bara instämma. Stort, stort grattis Sörmlands museum. Jag har ju varit såklart och hälsat på. Jag försöker hälsa på så många som möjligt och jag är ju inte förvånad. Men jag kan tänka mig att de andra nominerade också var mycket värdiga. Precis. Efter att ha gratulerat Sörmlands museum vill jag verkligen gratulera och tacka också både Judiska museet och Vänermuseet. Nu är de med. Och nu så ser jag att vi faktiskt har Sörmlands museum med oss här. Tyvärr så hör jag ingenting däremot. Nej. Nu så. Där. Hör ni mig nu? Nu hör vi dig. Nu hörs vi. Ja. Så, till att börja med, stort grattis. Ja, men tack. Helt fantastiskt roligt. Vi är så jätteglada verkligen. Otroligt, ja, roligt. Ni har ju verkligen åstadkommit ett nyskapande och nytänkande museum. Och så här spontant, hur känns det? Vad betyder det för er att få den här utmärkelsen? Ja, men det känns ju fantastiskt naturligtvis. Och det är en bekräftelse förstås för medarbetarna som har jobbat jättehårt med det här. Min företrädare Karin Lindvall som har gjort ett fantastiskt jobb. En bekräftelse också mot Region Sörmland som har valt att satsa på kulturen i så hög grad som de har gjort. Så det känns väldigt, väldigt roligt, det måste jag säga. Mm. Jag förstår att det måste vara mycket arbete som ligger bakom. Både bland medarbetare, tidigare och nuvarande. Många olika samarbetsparter. Vad skulle du vilja lyfta fram som ni är särskilt stolta för när ni får den här utmärkelsen idag? Jo, men det är just som videon visade också så, och motiveringen som vi är jätteglada över, så är det ju just att vi lyft med hjälp av samlingarna som är verkligen centralt placerade i huset och som man ju når hela tiden, så lyfter vi fram människor i Sörmland. Och det är historiskt, det är nutida och det är framtiden också. Och det är också att använda samlingar som medel för att prata om människor och inte tvärsom. För inte så sällan så blir det ju föremål som går före. Också att man har en närhet till samlingarna och de här berättelserna i huset. Så där centralt placerade verkligen. Det är en fantastisk upplevelse verkligen att gå där. Ni har ju också utvecklat en metod kan man säga. Alltså en metod att kombinera verksamheter som utställning och samling och pedagogik och bevarande. Alltså sånt som inte, som i museivärlden ibland krockar med varandra. Men ni har ju hittat en metod för att integrera det där. Kan du utveckla lite hur ni arbetar?
alltså vi jobbar ju med en helhetssyn på både föremålen och människorna, och det vet ju jag att de flesta i museerna i världen verkligen försöker göra, men det är klart att vi försöker lite längre i förväg titta på vad gör vi för vilka målgrupper och så. Mm. Ja, och nu ska ni förstås få fira och dela den här glädjen med både på museet men också med er publik. Och vad tror du att den här utmärkelsen kommer att kunna betyda för framtiden och för publiken? Har ni något nytt spännande projekt på gång som du vill berätta om redan nu så vi kan hålla ögonen på er? Dels så tror jag och hoppas att vi kommer att ha fler som upptäcker oss, både analogt på plats, både hela Sörmland och i museibyggnaden i Nyköping, men också digitalt. Vi vill naturligtvis fortsätta att utveckla det digitala som ju många har vittnat om och arbetar med nu här, har behövt göra i våras. Nu håller vi på att återstarta program- och visningsverksamheten efter att ha varit öppna men inte ha drivit den. Vi har ganska många projekt på gång, bland annat kring mode, kring mathantverk och också heter det, kommunikationer, bussar och mopeder kommer vi fram till också med tiden. Mm. Så vi försöker att nå så många målgrupper som möjligt också. Jättespännande att höra. Återigen, stort grattis till Sörmlands museum och som sagt ett varmt tack och även grattis får man säga till Judiska museet och Vänermuseet som verkligen har visat sin verksamhet från sin bästa sida här i år också. Så med det så tackar jag för juryn för årets museum och lämnar tillbaka till dig, Jeanette. Varsågod. Tack Patrik. Ja, jag måste ju hålla upp det här för att visa hur ärofullt detta pris är. Nu hoppas jag ju att alla som tittar går runt på olika museer, men om ni har vägarna förbi Sörmlands museum så hoppas jag att ni också säger grattis till årets museum. Ja, stort tack nu till kulturminister Amanda Lind och tack alla ni som har lyssnat fram till den första tekniska pausen. Välkomna tillbaka. Vi är nu mitt i första dagen av digitalt museimöte. Och även jag passar väl på att säga grattis till vinnaren Sörmlands och museum och de nominerade Vänermuseet och Judiska museet. Vilket otroligt fint resultat ert arbete har gett. Digitaliseringen den har för många museer, inte minst under pandemin, inneburit ett viktigt verktyg för att nå ut till sina målgrupper. Men inget mynt som inte har två sidor. Och hur ser egentligen det ut att få ihop ekonomin? Och vilken organisation krävs? Och vilka fällor bör man undvika? Ja, det har blivit dags för dagens första expertpanel som finns på plats hos oss vid Nordiska museet i Stockholm. Så jag lämnar över till dig, Jeanette. Tack Erik. Jag med oss för att diskutera just de här utmaningarna när det gäller digitala visningar och som Erik sa, att få ekonomi i det, har vi experter från media, universitets- och museibranschen som kommer att presentera sina bra och dåliga erfarenheter. På plats här på Nordiska museet har vi Unn Edberg, chefredaktör och vd för tidningen Vi. Och Malin Grundberg som är museichef för Livrustkammaren. Med oss via länk har vi Per Kullhed från Alvin på Uppsala universitetsbibliotek. Men först, välkommen in Unn Edberg. Tack Jeanette. Jag ska berätta för er om vad vi har gjort på tidningen Vi. Jag började på tidningen Vi för 2 år sedan. Så det är en ganska snabb digital resa vi har gjort. Och det handlade alltså om att digitalisera en 100-åring eller 106-åring. Det här är där vi kommer från. Konsumentbladet grundades 1913. Och vi har ju varit med vår tid i alla tider. Och vi har varit med vår tid i print. Så vi har gjort tidningar på papper och
försökt fånga vår tid. När jag började på Viva var ju den stora frågan, hur kan man vara i vår tid nu? Och svaret blir, vi måste göra saker digitalt. Så det gör vi. Och det har varit en ganska smärtsam process. Vi har involverat personal såklart, men också läsare i detta. Och försökt komma fram till, vad är vi i det här digitala landskapet när det finns ett enormt utbud av information och journalistik? Vad ska vi tillföra? Vad är unikt med oss? Svaret på den frågan är en helt ny digital tjänst. Vi har 4 nyckelord som är läs, lyssna, dela och delta, som jag tänkte jag ska prata er igenom. Och sen tänker jag också berätta hur vi kom fram till att just det här skulle vara vår modell. Om vi börjar med läsningen. Vi tog ett ganska modigt beslut när vi lanserade nya vi.se för ungefär ett år sedan. Och det var att vi bestämde oss för att tro på våra texter. Vi har inga annonser på vår sajt. Många andra medier har ju valt att ha vissa delar av sidan öppen och finansiera det via annonsering. Vi bestämde att ha en helt sluten sajt och att välja bort annonsintäkterna för läsarintäkter. Så på tidningen Vis sida så går det alltså att bli digital medlem. Det kostar 49 kronor i månaden. Eller 1 krona för första månaden. Men om man också är prenumerant på pappret så får man då låsa upp den digitala tjänsten själv. Alltså det ingår i prenumerationen. Men tron att texterna faktiskt kan vara, stå för sig själva och vara så här rena. Det var en viktig punkt när vi skulle digitalisera. Vi bestämde oss också för att satsa på ljudet. Alla våra texter är inlästa. Och de är inlästa av oss själva. Så vi har gått på kurs hos de bästa ljudboksinläsarna. Vi har gått på kurs hos Reine Brynolfsson och Jonas Karlsson och Katina Everlöv som har lyssnat på oss och lärt oss hur man talar. Och nu ska vi lyssna på Stina Joffs som är en väldigt profilerad skribent hos oss. Skriver många porträtt hur det låter när hon berättar om ett möte med Marianne Mörk. Nu ska du få träffa Marianne Mörk, skådespelaren och operasångerskan. På scenen och i tv-rutan strålar hon. Men bakom framgångarna och under sminket döljer sig minnen från att vara ett kuvat adoptivbarn och en medberoende alkoholisthustru. Jag träffade en ensam stark överlevare, ja hon kallar sig så. Hon bor i en säng som heter Bismarck och hon städar gärna i mataffärernas hyllor. En text skriven av mig, Stina Joffs. Och vad händer då när Stina Joffs själv läser in texten? Ja, vi ser ju att det blir en extra dimension till det här mötet. Att det faktiskt är våra egna skribenter som läser in det. Vi har inspirerats av en dansk förlaga som har jobbat mycket med ljud och som också märker att människor som lyssnar på texter blir mer lojala och tar del av större del av tjänsten och är kvar längre. Eftersom man också har möjlighet att konsumera ljud oftare än man har möjlighet att läsa text. Det här visar också hela ljudbokstrenden och poddtrenden. En annan princip bakom Digitala Vi är delningen. Och då är det så här att om man är medlem i Digitala Vi som vi kallar det för, då kan jag dela texter från denna stängda tjänst då med folk i mitt nätverk. Och då blir den texten öppen och möjlig att läsa för mina vänner. Vilket gör att våra medlemmar då blir en typ av ambassadörer. Och då kommer det att stå så här i rutan när jag har delat att den här artikeln är inte gratis, men du får läsa den för att du är medlem och har delat den med dig. Och har jag gjort det här tillräckligt många gånger, gått in på olika länkar, då får jag större och större rutor som uppmanar mig att betala. Men det kommer aldrig att vara en hård betalvägg. För vi tror på att
det finns ett värde i att man alltid kan dela texter med sitt nätverk. Det här är också ganska unikt när man tittar på de lösningar som andra medier har valt. Vi tycker också att det är väldigt värdefullt att ses. Vi säger att eftersom man då blir medlem i VI så ingår det också medlemsträffar. Och det här är ett exempel då såklart från före corona när vi hade en demokratikväll för våra medlemmar. Jag ska visa en liten snutt från den också. Vi ser här Roida Sekersös som var en av våra medverkande. De slänger pengar på dig. En calzone, kebab i bröd med blandad sås, falafeltallrik och de ber dig att åka hem. Åk tillbaks dit du kom ifrån. Där du kom ifrån saknar de dig, pappa. Ja, ni förstår. Det är alltså ett sätt för oss att vara i mitten av en diskussion, av samtalet om vår tid. Och då både i våra texter men också tillsammans med våra medlemmar vid träffar. Det här har såklart varit lite på paus under corona. Men vi tänker ta upp det igen väldigt snart. Medlemmarnas kommentarer lyfts också upp på sajten så att det blir ett samtal mer än en utsändning som mycket journalistik har handlat om. Och vi bjuder också in våra medlemmar till att smygtitta in i redaktionens arbete under en del som heter Arbete pågår. Jag skulle bara vilja dela också lite grann grundtanken bakom sajten. Vi kommer ju från kooperationen, från en känsla av, eller ett princip om att man gör saker tillsammans. Och när den landade i oss så förstod vi också vad Digitala Vi är, att vi ska prata om det här med medlemskap och utbyte. Och vi har då ett nytt varumärkeslöfte som är berättelser värda att föra vidare, det vill säga att vi är i ett kretslopp av samtal och tankar och vi är en del i det. Och nu ska jag inte läsa hela vår story, men vi har jobbat väldigt grundläggande med var vi kommer ifrån. Och kort sagt, det KF och kooperationen och vi har stått för hela tiden är just nu väldigt modernt med delningsekonomi och crowdsourcing och det här att dela tillsammans. Och vi bygger vidare på det. Och sen har vi såklart tagit fram några kundlöften som är dessa. Så att vi har gjort ett gediget arbete också tillsammans med läsare i olika steg. Tidningen fick också en ny form i samband med att vi lanserade Digitala Vi. Och här är vår arbetsprocess. Vi började alltså hösten 2018 för 2 år sedan ganska precis. När vi började jobba tillsammans med vad kan vi vara i digital form. Sen så började vi bygga rent den tekniska lösningen, men vi har också jobbat ganska nära vår publik och vi har haft en betagrupp på 100 människor som har fått testa tjänsten löpande och fått frågor av oss. Vi har också haft en grupp av trogna pappersläsare som också har varit fokusgrupp i arbetet. För 1 år sedan ungefär så lanserade vi en gratis version. Och vi började ta betalt i februari. Så det här är väldigt färskt. Och vi har ju inte facit än. Men vi kan redan nu se att vi har 350 nya betalande till Digitala Vi. Och vi har 1600 ungefär som har aktiverat sitt konto av våra pappersprenumeranter. Och den här tjänsten har ju både syftet att bygga på något mer för de som redan prenumererar på pappret och fånga in helt nya grupper som inte skulle ha hittat oss. Som säger, jaha vi, ja men den tidningen läste min mormor. Ja, vi vill säga till dem att ja, men fast det här kan ju vara en tidning för dig också, om vi gör det då på ett nytt sätt. Så det var vad jag ville visa er nu. Tack Unn Edberg, chefredaktör och vd på tidningen Vi. Nu ska vi gå över till Uppsala universitetsbibliotek. Och där finns Per Kullhed från Alvin som kommer att presentera sina erfarenheter. Ja, hej. Hoppas jag hörs här. Hej. Mitt namn är alltså Per Kullhed och jag får väl också representera de som arbetar hemma ganska mycket under den här perioden. Jag sitter i vardagsrummet hemma just nu.
Jag är utvecklingsstrateg på Uppsala universitetsbibliotek och som sagt representant för den digitala plattformen Alvin. Och det står här i inledningen till museimötet att de digitala alternativen under coronaepidemin för vissa är en välbekant utveckling. Och den meningen tyckte jag passade särskilt väl för Alvins del. Alvin är sedan 2014 ett växande digitalt bibliotek, arkiv och museum. Och jag ska dela min skärm här och visa en liten presentation för er som inte närmare känner till det. Ett ögonblick. Alvin är alltså en digital plattform för långsiktigt bevarande och tillgängliggörande av digitaliserade samlingar som jag har funnits några år. Och vi publicerar alla typer av material inom ABM-sektorn. Med metadata som beskriver materialet förstås. Och om man till exempel av copyright-skäl inte kan presentera materialet digitalt utan bara kan publicera en metadatapost utan digitalt innehåll så kan man göra det också. Och i så mått är Alvin också en katalog. Och här ser ni några exempel på sånt som finns i det här digitala repositoriet. Olika arkiv, det finns bilder, kartor, böcker, föremål, insekter till och med, bokband, musikalier, video med mera. Och Alvin är ett samarbetsprojekt som leds av Alvin-konsortiet som är universitetsbiblioteken i Lund, Uppsala och Stockholm, Göteborg. Ursäkta. Drift och support finns i Uppsala universitetsbibliotek och här ser ni en lista på övriga medlemmar. Ganska blandat här, från ATA vid Riksantikvarieämbetet till Österåkers bibliotek. Och utöver dessa så finns det material från en mängd andra institutioner som genom olika samarbetsprojekt publicerat ett material i Alvin. Det är ofta institutioner som är knutna till medlemmar, men det finns också till exempel material från Riksmuseet, det finns från Konsthögskolan. Och de här har ofta tillkommit i projektform där man har velat publicera ett specifikt material som Konsthögskolans 50 000 fotografier till exempel. Det finns i dagsläget ungefär 300 000 publicerade poster i Alvin, bara 75% har ett digitalt innehåll. Och eftersom 95% av materialet är fritt tillgängligt för alla ändamål så är det ett ganska omfattande digitalt material som en användare kan ta del av för många olika syften och ändamål. Och besökarantalet brukar växa från år till år om vi har räknat från 2014. Och tittar man specifikt i år då, under coronatiden så har antalet besökare från mars till och med augusti vuxit med 61%. Och jämför man med motsvarande period under 2019 så är det en ganska hög ökning. Som troligen kan förklaras med coronaepidemin. Alltså vi får fler besökare på grund av att man lätt kan ta del av det digitala. Och det är ju glädjande att se att så många har haft anledning att använda material i Alvin. Vi kan också se lite översiktligt hur olika länder använder Alvin. Och det är väldigt svårt däremot att jämföra mellan olika år där. Men vi ser att Sverige naturligtvis ligger på första plats bland användarna och efter som tvåa kommer USA och sen Tyskland. Så var det 2019 också. Möjligtvis kan man säga att Kina har dykt upp som nummer 4 2020, men det är svårt att dra någon egentlig slutsats av det där. Och här är några exempel på forskningsprojekt som är knutna till Alvin under 2019. De här projekten är alltså beviljade och anknytningen till Alvin är ofta att man vill publicera och långsiktigt bevara ett digitaliserat material. Det första projektet här syftar till att publicera ett mycket omfattande svenskt ämbetsarkiv som finns i Aix-en-Provence i Frankrike. Från Sveriges enda koloni som var i svensk ägo mellan 1784 till 1878.
Det andra projektet här handlar om musikmanuskript som ska katalogiseras och presenteras på nätet. Vi har samarbete med musikforskare vad gäller digital publicering av musikmanuskript. Sista projektet här handlar om en noggrann beskrivning av biblioteket vid Lövstabruk som är ett viktigt och märkvärdigt 1700-talsbibliotek. Och det finns andra samarbeten också, till exempel med Litteraturbanken som är ett viktigt samarbete. Och när man frågar sig om hur det här materialet används så är det väldigt svårt för oss att säga det. Vi släpper ju ut det i hela världen och sen används det till en mängd olika saker. Men vi ser ju att det är många som vill använda bilder till publikationer, till böcker och liknande. Man kan också läsa böcker online och ladda ner pdf-er till sin bokläsare. Och det är säkert ett populärt alternativ också. Ytterligare ett exempel att det finns ett arkiv i Lund där anhöriga till förintelseoffer kunnat hitta namnen på sina släktingar. Vi vet att studenter använder materialet ganska flitigt. Och digital humaniora är också en växande disciplin där man arbetar digitalt med källorna. Där används Alvin mycket för att hämta ut det data som man senare vill bearbeta på olika sätt. Ett exempel på det är Yale University som laddade ner 10 000 bilder från Per Bagges fotosamling vid Lunds universitetsbibliotek. Där de ville demonstrera nya metoder att leta i bildarkiv med automatisk bildigenkänning. Och de bilder som ni ser längst ner här kommer från deras applikationer. Det finns mycket mer att säga, men det hinns inte med på den här ganska korta tiden. Så att, gå gärna in på Alvins hemsidor och kontakta oss om ni vill veta mera. Tackar. Tack Per, från Uppsala, direkt från Uppsalas universitetsbibliotek, dock arbetande hemifrån just nu. Vi kommer att återkomma till Per med lite frågor lite längre fram, men det gör vi först att efter att Malin Grundberg från Livrustkammaren får komma in och presentera sin syn på hur man ska lyckas med digitaliseringen. Välkommen Malin. Hej och vad kul att få vara här och prata om Livrustkammaren och vår digitala verksamhet. Digitala möjligheter och utmaningar att möta besökaren digitalt före och efter corona ska jag försöka att prata om. Den här frågan, är det ni som är så roliga på Facebook? Den har vi fått några gånger under de senaste årens lopp. Och ja, det kan man ju säga, men vi vill också framhålla att vi är inte bara roliga. Vi ser sociala medier som ett pedagogiskt verktyg. Ett sätt där vi kan möta besökaren på en annan plats än i museet, det vill säga digitalt. Och det är också våra pedagoger eller intendenter som vi kallar dem som gör våra inlägg som en del i arbetet med lärandet för alla på olika sätt. Vår myndighetsgemensamma kommunikationsenhet som vi har, de håller på med andra delar av sociala medier när vi har sponsrade inlägg och liknande saker. Ja, vad krävs det då för att använda sociala medier och det digitala som en del i lärandet på museer? Ja, man kan säga att det finns några grundförutsättningar som jag ser det. Och det första är helt enkelt att det måste finnas ett stort tillgängligt digitalt material på museets föremål, på våra utställningar, på personer som kan kopplas till museet. Och det här är någonting som vi har satsat på under lång tid tillbaka. Vi har haft en särskild enhet inom vår myndighet som har arbetat med digitalisering och fotograferat en mängd föremål i samband med utställningsprojekt eller som helt separata projekt. Och det har gjort att vi har mycket tillgängligt material som både vi som arbetar i museerna och alla andra kan använda digitalt.
En annan förutsättning är också att det finns ett intresse för sociala medier hos personalen. Att man har lite koll på memes och aktuella hashtags och sådär. Som till exempel i det som ni ser här, 10 years challenge, Gustav den andra Adolf, 1623 och 1633. Ja, en annan grundförutsättning är att också ha lite mod och testa saker. För ungefär 4 år sedan, dagen efter presidentvalet i USA, gjorde Livrustkammaren det här inlägget i sociala medier. Och det nådde, som ni kan se där, 197 707 personer. Livrustkammaren har annars i dagsläget ungefär 60 000 följare i sociala medier på Facebook och 50 000 på Instagram. Om man vågar lite så når man långt och man blir också delad. Här kan ni se ett exempel på hur utbildningsministern Anna Ekström har delat ett av våra inlägg. Ja, det här har vi alltså gjort i några år nu, men vad hände då i mars när museet stängde? Vad gjorde vi då? Ja, delvis så kan man säga att vi ökade takten på redan beprövade vägar. Vi använde bilder på personer eller föremål i våra samlingar och kopplade dem till någonting dagsaktuellt. Och i det här fallet så var det ju corona. Här kan man se till exempel Karl X Gustav ge oss några tips om hur vi ska agera på ett digitalt möte. Eller hur man bäst skyddar sig i kollektivtrafiken 2020. Det här inlägget kan man säga faktiskt är en favorit i repris. En liknande bärstol användes tidigare som ett polleninlägg någon vår för ett par år sedan. Men nu blev det istället ett coronainlägg. Vi gjorde också en hel del inlägg på temat social distansering och rätt avstånd med flera olika föremål ur samlingarna. Det här är bara ett exempel. Dessutom så visade vi också vad vi redan hade gjort i form av digitala utställningar och fördjupningar. I det här fallet så kan ni se en utställning eller fördjupning om drottning Kristinas porträtt gjort av David Beck. Och en 3D-fördjupning av Erik den 14:s paradsköld som både finns på vår hemsida och på Google Arts and Culture med flera ställen. Men det som faktiskt ändrades, det var att vi hade lite mera tid att producera rörligt material än vad vi hade haft tidigare. Till exempel så berodde det på att vi stängde museet då i mitten på mars och våra museivärdar hade tid att jobba med annat. Så vi blev helt enkelt ett lite större gäng som kunde göra de här uppdateringarna. Vi jobbade bland annat med Instagram stories, också för att kunna få dialog med våra användare. Det är ju viktigt tycker vi, där man kunde ställa frågor som vi försökte svara på. Vi körde också lite TikTok. Det här var något som vi också hade funderat på sedan tidigare. Som ni ser så är ju inläggen här gjorda på Facebook men använder sig av kända TikToks som till exempel Stare Challenge och Horse Challenge som blev väldigt populära inlägg. Många av de här sakerna gjordes ganska snabbt i stunden, upp med mobilen och filma och så vidare. Vissa saker la vi också lite mera tid på. Vi gjorde till exempel 4 avsnitt om historisk matlagning där några av museets museivärdar och en praktikant både köpte maten, lagade den, åt den, utvärderade den och sen klippte ihop allt det här till 4 filmsnuttar. Så det här tog ju ett antal timmar i anspråk, men som sagt en möjlighet när museet faktiskt var stängt. Vi hade också ett antal digitala visningar, framförallt för skolan,
men även för äldreboenden. Och det låg faktiskt redan i våran verksamhetsplanering för 2020. Så det här var egentligen ingen coronastrategi på det sättet, utan det var något som vi ville testa och göra för att lyckas med uppdraget att nå ut i hela landet. Och det gjorde också att startsträckan för det här var ganska kort. Här tog vi betalt för våra digitala visningar för skolan. Det tog en resurs i anspråk på samma sätt som en visning i museet skulle ha gjort. Och i efterhand så kan vi se att vi gjorde visningar för skolor från Skåne i söder till Jämtland i norr. Så vi lyckades ju ganska bra med att nå ut i hela landet, nästan i alla fall. Här fick vi en del hjälp med teknik av vår myndighetsgemensamma kommunikations- och digitaliseringsavdelning som startade en liten arbetsgrupp tillsammans med myndighetens museer där man fick lite råd och stöd i inköp av behov av ljus och ljud för visningar i våra ganska mörka lokaler till exempel. Så det här körde vi på med. Vi hade ungefär ett 40-tal skol- och äldreboendevisningar under våren. Och sen i mitten på juni så öppnade museet åter. Och det gjorde ju också att många av de här museivärdarna som hade arbetat med våra digitala erbjudanden återgick till att möta publiken i museets lokaler. Men vi gjorde också en del fortsatta digitala erbjudanden under sommaren. En drottningfestival till exempel om Lovisa Ulrika, 300 år. Där vi samarbetade med 12 institutioner och museer runt om i Sverige. Någonting som vi inte hade kunnat göra fysiskt utan som möjliggjordes genom att det var digitalt. Och frågan är ju då, vad händer egentligen nu? Museet är öppet och som sagt, det gör att resurserna för de här snabba inläggen återigen har krympt. Men vi har lärt oss en hel del som vi tror att vi kan jobba vidare med. Till exempel att det inte heller behöver vara så svårt att göra de här kortare filmerna. Senast förra veckan så gjorde vi en liten trailer för en av våra programpunkter som vi skulle ha samma vecka. Vi tror dock att vi också ska fortsätta med att erbjuda fysiska möten i vår programverksamhet till exempel i kombination med digitala. Bland annat så planerar vi för att göra en ny drottningfestival, denna gång om drottning Kristina i samband med hennes födelsedag den 8 december. Och det var några exempel på hur vi har jobbat och jobbar i digital form och i framförallt i sociala medier. Så tack för mig. Tack säger jag då till dig Malin, Per och Unn. Det är otroligt värdefulla erfarenheter som ni delar med er av till oss. Men vi tänkte också att vi ska få nytta tillfället och ställa ett par frågor till er och också gräva lite djupare i era erfarenheter. Och med anledning av det så uppmanar jag också er som deltar att använda våra chattar för att ställa en fråga som ni gärna vill att vi lyfter in till panelen. Gör ni det i god tid så finns en chans att vi hinner få med den. Jag skulle vilja börja med att ställa en fråga till dig, Unn. Jag tänker du tillhör ju en bransch där man ganska länge har brottats med den här omställningen som digitaliseringen liksom tvingade fram. Och det har ju då varit en bransch där det finns organisationer som det har gått både bra och mindre bra för, kan man säga, att hänga med i den här transformationen och teknikutvecklingen. Vad tror du det är för insikter, kunskaper eller arbetssätt som skiljer sig som gör att det går väldigt bra för vissa men andra halkar så tydligt efter? Jättebra fråga. Jag tänker så här att jag tror att några av dem som har lyckats bra, de har tittat på andra branscher än vår egen. Till exempel, hur gör Spotify och Netflix när de tar betalt? Ja, de säljer ju inte 6 nummer av tidningen och 2 referensmuggar för 249, utan de har en månadsbetalning som är väldigt lätt att säga upp till exempel.
Och hur gör e-handeln när de håller kontakter med sina kunder? Jo, de skickar mejl. Eller hur gör techbranschen när de utvecklar nya saker? Jo, de gör det tillsammans med publiken i en interaktion. Och där tror jag att vi i mediebranschen behöver lära oss av andra branscher. För hur vi har gjort vår produkt tidigare har ju varit mycket att vi har liksom, vi presenterar ett paket och vi sänder ut det. Vi har inte varit särskilt bra på att jobba nära publiken till exempel. Och vi har sålt våra produkter kanske på ett lite gammaldags sätt och det var svårt att säga upp och sådär. Så att mycket titta utanför sin egen bransch, det tycker jag är det är en faktor som verkar hjälpa till. Mm. Tack. Om vi då skulle göra det från museisektorns perspektiv. Malin, jag tänker, UNN lyfter upp lite grann. Jag tolkade det som att den här omställningen och arbetet de har gjort med de nya kanalerna också regelrätt har liksom medfört ett nytt varumärkesarbete och liksom ett nytt löfte. Vilka är vi? Känner du igen det från ert arbete? Har liksom det här med att utveckla nya digitala plattformar nu på det sättet också ändrat lite grann museets liksom varumärke eller identitet och organisation på något sätt? Ja, varumärke och identitet tror jag absolut att vårt arbete i sociala medier har påverkat hur man ser på Livrustkammaren idag. Organisation tror jag är lite en annan sak och där fungerar vi ju även inom en stor museimyndighet. Så att, det tror jag inte på, riktigt på samma sätt påverkar eller påverkas, men jag tror att vi når ju nya människor, eller det vet jag att vi gör. Precis innan jag gick hit så visade en av mina kollegor mig en kommentar i vårt flöde på Facebook från förra veckan där det stod att det var en besökare som skrev att i helgen kommer jag till er och det beror på att jag älskar er i sociala medier. Så att visst påverkar det oss jättemycket och Livrustkammaren kanske kan verka vara liksom traditionstyngt och så. Vi kallar oss ju också för Sveriges äldsta museum, men vi försöker ju att sticka ut hakan inte bara digitalt utan också i allt vårt utbud egentligen. Mm. Tack. Ni har ju alla tre lyft fram, kan man säga, den stora passionen, omsorgen och vikten av att verkligen se innehållet och kunskapen ni jobbar med som liksom det centrala och tro på den, hörde vi bland annat om. Så jag vill höra lite med dig, Per. Du säger att ni har varit ganska länge på den här då, man säger, digitala resan och ni har ju ett enormt rikt liksom, bibliotek då med Alvin med all den här kunskapen. Men bakom allt det arbetet, vad är det för drivkraft eller passion? Vad är den önskan om att människor som kanske jag eller andra, liksom, vad är det för värden man ska få ut av bland annat den här Alvin och den tillgängligheten? Jag kan väl säga så här att på bibliotek har det alltid varit väldigt viktigt att användaren kommer in och tar del av samlingarna. Så det finns ju i bibliotekens kultur att arbeta på det sättet. Museerna har väl ofta arbetat lite annorlunda på det sättet att man själv har kurerat samlingar som man sedan har visat upp för publiken. Så att jag skulle säga att vi har ju en strategi för att visa upp så mycket material som möjligt. Och en sån strategi tror jag är väldigt viktig att ha på det här digitala området. Eftersom man då kan ha ett försteg och ligga ute med ett mycket stort digitalt material. Och stort. I och för sig, om man jämför med vad vi har analogt och vad vi har digitalt så är det bara en bråkdel som är digitaliserat och så tror jag det ser ut så runt omkring i världen också. Men att fortsätta på den vägen tror jag är väldigt viktigt. Att, precis som också Malin sa, att det är viktigt att ha ett digitalt innehåll. Mm. För då är man beredd att skala upp och visa upp det i såna här tider. Och det gör det hela mycket enklare. Mm. Så tillgängligheten i sig och sen det är liksom den stora drivkraften och sen är det också upp till varje människa att hitta den kunskapen och använda den som man vill eller behöver då. Så är det ju naturligtvis och om vi ska ta åt oss någonting från museivärlden kanske det vore att kontextualisera sånt som vi har på ett annat sätt och också göra lite mer reklam för olika delar av våra samlingar. Mm. Men det har vi också börjat med, inte minst nu under corona. Mm. Tack.
Jag tänkte gå tillbaka till dig, Malin. Du nämnde ju där när vi pratade kort om organisation, bara att ni är en del av en större museimyndighet och har också kunnat kraftsamla och få hjälp av vissa resurser som finns på den här enheten för digital och kommunikationsstöd då. Vad skulle du säga ett råd till, kan man säga, mindre museer som kanske inte alls då ingår i en sån koncern eller har de möjligheten? Om ni skulle haft betydligt mindre resurser, vad skulle ni ha liksom börjat med eller vad skulle ni ha prioriterat i det här arbetet? Ja, alltså förutom som jag sa, att faktiskt se till att man har lite digitaliserat material. Alltså bara så enkelt som att ha föremålsbilder högupplöst som är tillgängligt för all personal. Det är liksom, där måste man börja. Men förutom det så tror jag att vi också agerar ibland i Livrustkammaren som om vi vore en liten institution. Man liksom kör på det som är lätt. Att göra en uppdatering på Facebook eller Instagram är inte så jättesvårt. Då kan man göra det istället för att spela in en film på 10 minuter som ska redigeras i liksom 3 veckor. Alltså, att göra mycket av det som är lätt och sen göra en del av det som också liksom, behöver lite mer resurser. Mm. Det tänker jag. Mm. Klart. Unn, du nämnde ju lite grann att ni har liksom fått jobba en del med kompetensutveckling av medarbetare och man har gått kurser i röstträning eller att läsa in texter och så vidare som en del i den här omställningen. Hur har det varit inom organisationen? Har liksom alla tyckt att amen, det här liksom att satsa väldigt mycket på att digitalt tillgängliggöra och finnas där och lägga en stor del av min kraft och energi där, det är... Eller har det finnas liksom lite motsättningar i hur man vill jobba och vilka var man var som tidningen Vi? Det allra första jag gjorde när jag hade jobbat ungefär en vecka så hade vi en konferens. Och då gjorde jag den här övningen som säkert ni också har gjort som kallas för Stinky Fish. Det vill säga att man skriver upp alla sina farhågor på en fisk på ett papper, alltså en stinkande fisk. Vad har vi för rädslor i gruppen när det gäller digitaliseringen. För jag kom in med ett tydligt digitaliseringsuppdrag. Och det var ett väldigt bra tillfälle för alla att lyfta upp. Jag kanske inte räcker till. Tänk om publiken inte vill ha det. Tänk om vi misslyckas. Tänk om jag inte har en plats som vi ska vara digital. Alltså alla rädslorna liksom upp på bordet. Och bara lufta dem. Och jag tror att det var en ganska bra start. För sen har vi ju sagt att ja, men vi har inte jobbat på det här sättet tidigare. Men nu ser jag ju en helt digital organisation. Och det handlar ju inte bara om produkten. Det handlar ju om arbetsverktyg. Att vi har liksom interna digitala verktyg som vi jobbar i. Det handlar om marknadsföringen som har behövt bli mer digital, att jobba med digitala kanaler där. Så det här är ju genomgripande för all personal. Och grejen är den att det spelar ingen roll om man hade jobbat med papperstidning i 30 år. Nu så omfamnar alla det här. Och jag tror det beror på precis det du tog upp tidigare, att vi pratade om berättelser. Hur gör vi våra berättelser i en ny kanal? Att då förstår ju alla att allt vi kan om journalistik är ju fortfarande värdefullt. Vi ska bara flytta på det. Och då blir det lite mindre läskigt. Tack. Malin, vi tillbaka till att lära andra branscher kanske. Jag tänkte, Unn pratar ju en del också om det här med att hitta ett sätt att ta betalt. Och om jag förstår det rätt så har ni betalt ju för de här bland annat visningarna från skolorna som du nämnde. Hur har reaktionerna på det varit externt? Ja, vår erfarenhet av att ta betalt för våra skolvisningar, den är ju lång, men att göra det digitalt är ju betydligt kortare. Så det är lite svårt att säga hur besökarna reagerar på det. Men under våren i alla fall så var det ju många som redan hade inbokade visningar som de kanske trodde var tvunget att bli inställda. Och när vi då kunde erbjuda dem ett digitalt alternativ så var det ju väldigt positivt. Så att vår erfarenhet hittills är att det absolut inte finns något motstånd eller ifrågasättande kring det. Och vi försöker ju lyfta fram att man får ju liksom samma sak som man får vid ett besök i möjlighet till dialog med en pedagog och så vidare. Och vi kör ju, liksom, det är ju live-visning man har. Ett inspelat material är ju skillnad, men när man liksom möter en person från museet på det sättet, då tycker vi att då kan vi ta betalt. Mm. Tack, ett tydligt kommunicerat erbjudande så man förstår vad, liksom, vad man betalar för.
Du Jeanette, vad tror du? Har vi kanske kommit in några frågor ifrån chatten som vi ska lyfta in till panelen? Jo, men du har ju gjort det. Det trillar in ganska många frågor just nu. Och jag har bland annat en fråga till Per som det står. Hur klarar ni frågan om upphovsrätt till era bilder? Ja, de bilder som finns publicerade i Alvin har ju alla en licensiering som syns på varje postsida enligt Creative Commons-modellen. Så där kan man ju direkt se vad som är fritt. Och det mesta är ju fritt. 95% av det digitaliserade materialet som är publicerat är också fritt att använda. Men om det finns copyright, då är varje bibliotek ju ansvarig för sina egna samlingar att inte publicera någonting då som det finns copyright på. Då kan man publicera en post som säger att vi har det här materialet, men det är inte digitalt. Inte ännu digitalt, men det kan ju också så småningom bli digitalt. Ett exempel på det där är att vi hade tre bilder av Hilma och Klint, som är ganska aktuell på Uppsala universitetsbibliotek, som inte låg ute för att de hade publicerats 2004 då det fortfarande fanns kvar copyright. Men de la vi ut förra året för att nu har copyrighten gått ut. Vi hade poster på dem men visade inte bilderna. Det är så vi jobbar med det här materialet. Ja, som immaterialrättsjurist så måste jag säga att det finns faktiskt många möjligheter, men ser ibland inte dem. Så tack för de tipsen, Per. Vi har fler frågor här. Vi har en annan fråga. Vad säger panelen? Är tiden mogen att se arbete i digitala kanaler och sociala medier som en del av kärnverksamheten? Och då ställer jag den först till dig, Malin. Ja, det är, egentligen så tror jag väl att jag har sagt att jag verkligen tycker det. Att det är liksom inte bara något som man gör för att sociala medier finns och det är kul. Utan att det är någonting som vi gör för att det är en del av verksamheten. Ett sätt att visa upp våra föremål, att berätta om Sveriges kungliga historia och att skapa intresse för det som vi berättar om i våra utställningar. Så ja, det är en del av kärnverksamheten. Vad säger du, Un? Ja, måste jag säga också. Och det som är lite intressant är att om man tittar på dagstidningar till exempel, som du från ett också kan, väl, så ser man ju att de digitala läsarna ofta är 20-25 år yngre än de som vi har på papper. Så för vår bransch handlar det om en överlevnad, om att hitta en ny publik och som kanske vill möta oss på ett annat sätt. Och jag föreställer mig att även när det gäller museer, lite som du beskriver, att det är kanske andra människor som man kan nå, att man kan nå bredare. Ja, jag ställer ju frågan till dig också, Per. Hur ser ni det? Börjar det också komma in som en del av er kärnverksamhet? I allra högsta grad skulle jag vilja säga. Vi ska ju stötta forskning och utbildning, annat också förstås, men det är ju våra främsta uppdrag. Och det som vi digitaliserar är ju ett material som vi bearbetar för att det ska kunna användas i forskning. Till exempel när vi OCR-läser en bok skapar vi också en textfil som man kan använda för textmining inom till exempel litteraturvetenskap. Och på det sättet så jobbar ju vårt digitala material direkt mot forskarnas behov. Och det är bara ett exempel. Så att det är i allra högsta grad en kärnverksamhet. Tack Per. Det är jätteroligt för att det kommer ganska många frågor in nu via chatten. Så jag har en till här och den är direkt ställd till Malin. Hur tänker Livrustkammaren när det gäller organisation kring digital verksamhet? Måste ni anställa fler eller ställer ni om i verksamheten för att klara det utvidgade uppdraget? Ja, som sagt så ingår ju Livrustkammaren i Statens historiska museer, en större museimyndighet med många museer där vi ju har en myndighetsgemensam avdelning, kommunikation och digitalisering där vi ju får stöd på olika sätt, men att mycket av utförandet sker i Livrustkammaren och i den personalgruppen då kan man säga. Och ja, det visade ju när museet var stängt och vi plötsligt hade 5 museivärdar som kunde göra de här roliga filmerna och så där. Det är klart att det gav oss möjligheter och som vi inte har nu när de istället är ute i museet och träffar våra besökare. Men att
att stänga museet för att kunna göra de här digitala grejerna, det är ju inte aktuellt. Så riktigt hur, vilken väg man ska gå där, det får vi väl se. Som sagt, man får ju fortsätta med det som är rätt så lätt som man kan göra ändå, så att säga. Jag har en följdfråga här till det du precis sa, som också har kommit in via chatten. Alla, du sa att museipedagogerna fick tid och då kunde de då spelas in och visa på ett annat sätt. Då har det kommit en fråga från chatten som är: alla kollegor är ju inte lika bekväma med att stå framför kameran. Det är stor skillnad mellan att ha en visning för en grupp som är på besök på museet jämfört med att bli filmad, både live och inspelat material. Hur har ni arbetat med att få personalen att känna sig bekväm när det gäller detta? Ja, alltså på ett sätt har vi väl arbetat rätt så osystematiskt, nämligen att folk har fått göra det som de själva vill göra. Och det, då blir det också oftast ganska bra. De som är sugna på att göra en 4 avsnitt om historisk matlagning, ja men då får de göra det. De som vill göra en frågesport om vilken kung som är bäst, då får de göra det. Och det gör ju att man också är bekväm i det som man själv gör. Och alla har ju i uppdrag att arbeta med den utåtriktade och publika verksamheten. Och det kan man ju göra på olika sätt. Så jag tror egentligen inte att jag har stött på de facto någon som inte har velat göra det här. Men man har gjort det på det sätt som man har tyckt passa sig själv bäst. Ja, tack. Jag har lite andra frågor. En del har jag faktiskt skrivit själv, men det kommer in också fler från chatten. Så passa på att skriva så ser vi om vi kan också få fram dem. Jag har, nu ska vi se den här. Jag har en fråga faktiskt till Per här, tänkte jag. Per, genom att synliggöra kunskap på många sätt så finns det ju också en stor, om man nu ska säga, både chans och risk att det är många andra som kommenterar att man har fel fakta eller fel information eller att man har missförstått hela kunskapen, vilket gör att det blir en dialog med besökarna på ett annat sätt och inte alltid en lätt dialog. Har ni råkat ut för det? Ja, det dyker upp frågor hela tiden och det dyker också upp. Så jag skulle vilja säga att det mesta som jag har sett är små detaljer, att man har fel på något år eller något land eller någon liten detalj i någon beskrivning på en person eller något verk. Men det är ju bara uppskattat att få in den typen av kommentarer. Så att det har ju varit väldigt problemfritt skulle jag vilja säga och ett trevligt samarbete med våra användare. Tack, det var väldigt positivt att höra. Jag vet att Unn och jag själv som har en annan bakgrund för mediebranschen en period råkade ut för ganska hetska påhopp när man går ut med olika sätt och fick dialog med besökarna. Men det var ju framförallt i början på den digitala transformationen. Jag tror att man har kommit långt nu när det gäller just det. Och det glädjer mig att du säger så Per, att det är oftast bara glädjande. En glädjande dialog. Unn, jag har en fråga till dig. Du är känd inom mediebranschen för att blogga om digitalisering och affärsutveckling inom media. I ditt första inlägg spådde du en god framtid för nischade tidskrifter med engagerade läsare. Du skrev, för att tidskrifterna ska kunna ta en stark position i det nya upplevelsesamhället krävs mod. Mod att vara smal eller att välja målgrupp. Mod att våga satsa på bra material även i ekonomiskt tuffa tider. Och mod att visa fram och vara tydlig med det material som man är mest stolt för. Gäller det samma för museerna tror du? Att det inte går någon för utan ha det modet att visa fram. Det här är vi nischade på, det här är vi specialister. Ja, att man inte ska bli något för alla. För det är svårt. Utan alltid komma ihåg vad är vi allra bäst på. Och jag kan ju ta ett exempel från min värld när jag jobbade på tidningen Chef. Som ett ledarskapsmagasin. Som var väldigt kvalificerat i sin papperstidning. Vi var väldigt... Ja, men,
insiktsfulla och forskningsbaserade. Och sen hade vi en digital satsning där vi valde så här, 5 snabba tips och gör så här och besvärliga medarbetare. Och när vi började diskutera det här, vad är det vi lyfter fram i de digitala kanalerna? Att man ska komma ihåg att hålla kvar vid det man kan allra bäst även när man går in i en annan kanal. Och sen skiftade vi om det där på chef så att det blev mer harmonierat. Och jag tror att liksom för 5 år sedan eller något, när jag skrev det där, då var det lite grann att man skulle göra något annat digitalt. Men nu är vi väl tillbaka i att ja, men vi ska göra samma, vi ska utgå ifrån det vi kan bäst och våga tro på det. Och det är precis det vi gör med Vi, alltså att vi tror att vår journalistik räcker för att få betalande. Vi ska inte försöka med e-handel eller med något annat, utan det är just journalistiken. Tack. Jag har en fråga som har kommit in här nu. Lite grann kopplat till mod, tänker jag, fast också när det gäller humor. Du har fått en fråga, Malin, här till Livrustkammaren. Ser ni några risker med att förlora i anseende eller seriositet när humorn blir så central del i kommunikationen? Nej, jag ser ingen sån risk, utan jag tror att vi kan leverera ett innehåll som är väl balanserat och där humor är en del av många olika delar. Och sociala medier är en del av många olika delar med sin memeskultur och hashtagkultur och så vidare. Och i våra utställningar eller visningar eller vad det nu är, digitala utställningar på hemsidan, så säger vi någonting med en annan ton och totalt sett så blir det Livrustkammaren. En fråga till som har kommit in till Livrustkammaren. Det blir kanske lite lätt så, för att det är många som lyssnar just för att man vill få lite tips just konkret från museibranschen. Räknar ni in de digitala skolvisningarna i er besöksstatistik? Det vill säga, räknas de som fysiska besök? Ja, då kan man väl säga så här att samtal pågår med Myka, som ju är Myka som är de som bestämmer vad det är som räknas och inte räknas vad gäller besökare. Vi tycker ju dock att de är fullgoda besökare eftersom de tar del av museet på det sättet som de gör. De följer med en museipedagog under en timma inne i museet. De tittar på föremål, de har en dialog och har möjlighet att ställa frågor och så vidare. Så att vi håller mycket väl koll på hur många de har varit och är, och sen får vi se hur vi kommer att räkna dem i slutet på året. Mm. Tack. Jag har faktiskt en allmän fråga här också som har kommit in till alla tre. Vore spännande att höra om annan läsar-besökar-interaktion än att de ställer frågor och vi svarar, eller de rättar faktafel och vi korrigerar. Har någon i panelen exempel att dela med sig? Och då tänker jag nog om det är något som, om jag får själv lägga in någonting där, att det kanske är någonting som ni har blivit förvånad för, eller att ni går utöver det som har varit det som var tänkt från början. Börja med dig, Un. Ja, alltså vi har pratat otroligt mycket om det här och nu skäms jag lite grann för vi har inte kommit igång. Men vi är väldigt inspirerade av flera internationella initiativ inom media som jobbar precis så här. Det vill säga att man inte står på en kulle med en megafon och ropar ut, utan att man frågar publiken, vad är du intresserad av? Till exempel, vi ska skriva om coronakrisen, vad är du nyfiken på? Och sen skapar man journalistiken efter man har fått inspel, och sen så kan man ha en dialog. Och det där tänker vi utveckla med våra läsare. Alltså öppna redaktionsmöten som kan vara digitala eller fysiska. Men också att man i enskilda frågor inte bara publicerar en artikel och ber om kommentarer efteråt, utan faktiskt tar in inspelen före den ens har skrivits. Mm, tack. Och via länk, Per, vad säger du när det gäller den frågan som kom in? Ja, det som slog mig direkt är att ibland kan det bli djupt mänskligt också. Vi har ju i Alvin ett förintelsearkiv som jag nämnde i min presentation, Ravensbrücksarkivet. Och
där dök det upp en fråga från en person från USA som var ute och letade efter släktingar. Och vi lyckades hitta några namn i det arkivet genom att vi hjälpte till att leta i arkivet också. Och då fick man ett God bless you som tack. Och det rörde extra mycket. Så att det finns djupt mänskliga saker som bor i de här arkiven och biblioteken och museerna också. Tack. Malin? Ja, jag tänker på att våra digitala bilder är tillgängliga för fri användning. Att det ju möjliggör egentligen vilken användning som helst ju. Högupplöst tillgängliga för hela världen är ju inte bara Livrustkammarens samling då, utan hela Statens historiska museers digitaliserade samling. Och då, ja, det kan användas hur som helst. Man kan göra sin egen t-shirt eller man kan göra en digital utställning i ett helt annat land och sådär. Och där är, det har vi ju liksom lämnat ut till vem som helst att använda. Och där, nu kan jag inte det i huvudet, men det är lite intressant att se vilka bilder av myndighetens alla bilder det är som används mest. Det är ju inte alltid de vi tror. Så att ja, det händer mycket som inte vi själva skapar med vårt digitala material. Mm. Tack, mycket intressant. Jag vet att Erik har en avslutande fråga som han skulle vilja ställa. Tack. Jo. Den ligger precis här i gränslandet mellan då som Malin lyfte upp, vad det är vi värderar eller som räknas. Och du nämnde att ni har en dialog med Myka då, Myndigheten för kulturanalys bland annat om det. När ni då hade utrymme i våras när museet var stängt så säger du att ni producerade då mycket mer av de här guidade visningarna eller skolvisningarna och så vidare. Och det verkar hålla hög kvalitet och ni är övertygade om att det är också ett värdefullt, lika värdefullt museibesök. Men du säger samtidigt att det är inte aktuellt idag att hålla museet stängt mer för att ha kraft att producera det här. Och du låter ganska säker när du säger det. Är du det? Ja, det är jag nog egentligen. För att komma till museet och se våra föremål på riktigt. Där har man ju den här laddningen i det autentiska som jag tror att vi inte ska släppa på. Mm. Det är den som gör det liksom. Mm. Vad säger du Jeanette? Är det dags att tacka vår panel? Ja, det är det. Men jag tyckte att det var väldigt bra avslutande ord för Malin. För det är ju trots allt en kombination av att kunna gå och titta på någonting på museet. Men att också kunna följa det digitalt. Så det förblev en väldigt bra mix. I alla fall är det jag ser framför mig. Upplevelsen att gå på ett museum kan ju trots allt inte bytas ut mot att sitta via en dator. Men innan jag avslutar detta passet så vill jag verkligen säga stort tack till panelen. Stort tack till Per som är med via länk. Jag tittar här. Stort tack till dig Per Kullhed. Stort tack till dig Ulf Edberg. Och stort tack till dig Malin Grundberg. Nu är det dags för en längre paus på 30 minuter. Vi kommer att dra igång programmet igen 15.30, alltså 15:30. Så se till att logga in er då, för då kommer vi att prata om reflektioner och framtids- och trendspaningar om dagen och framåt. Vi ses här igen klockan 15.30. Varmt välkomna tillbaka till Digitalt museimöte. När vi gick på paus så var vi ungefär 450 enskilda inloggningar. Hur många personer som faktiskt följer mötet, det är lite svårt att säga, för jag tror att flera av er sitter tillsammans och tittar. Det är otroligt kul att se att så många följer oss och är med, och också att det är en sån bra aktivitet i chatten. Fortsätt gärna att engagera er där. Vi har kommit fram till en punkt där vi ska få ta del av en del reflektioner och spaningar. Både utifrån vad vi har hört under dagen, men också utifrån vad vi tror att framtiden kan ge oss. Vi kommer börja den programpunkten med att titta på fyra inspelade filmer. De kommer ifrån Naturhistoriska Riksmuseet, Nordiska museet, Nordiska akvarellmuseet och Jönköping Läns museum. I de här filmerna så ger museerna sin bild av nuläget och delar med sig av sina tankar.
Hej, jag heter Hanna Lejon och arbetar som programproducent på Nordiska museet. Vi har liksom ni varit tvungna att ställa om. Och en av nyheterna under våren det var att vi började med dagliga livevisningar på Instagram. Och det har varit högt tempo, delvis utmanande med tekniken som ni säkert alla kan relatera till. Men visningarna har varit uppskattade och lockade totalt över 68 000 tittare. Även programverksamheten ställde om till livesänt stickcafé, samtal om att leva i orostider och inte minst helkvällen på kulturnatten med tittare över hela världen. Vår digitala insamling om minnen kopplat till corona har fram till nu resulterat i 5500 berättelser från unga och gamla, från Sverige och från Norge. Årets erfarenheter och utmaningar har skapat kreativitet och resulterat i att det digitala har blivit en mer självklar del i vår förmedling. Och nu till hösten ser vi fram emot att engagera och bredda vår publik genom olika kanaler och mötesplatser. För vår del har ju museet varit stängt och i och med det så har vi ändå velat liksom skapa sammanhang där folk kan vara kreativa eller tänka kring konst eller få en kulturell upplevelse. Och då har det varit i digitala verkstäder eller visningar eller informationsfilmer. Så det har kommit många nya koncept i det också. Det blir ju tillgängligare när det är digitalt på många sätt för att du kan uppleva det vad som helst och på vilket sätt du själv vill. Du kan göra det på plats eller du kan göra det hemifrån. Också för att vi från publiken har känt ett behov av kultur digitalt för att folk befinner sig hemma och känner sig isolerade och liksom saknar att kunna komma ut och prata om konst och uppleva kultur. Rent innehållsmässigt så märker man att det kanske har handlat mer om förmedling än ren marknadsföring av platsen. Att det har varit viktigt att berätta om konsten och nå ut med konsten. Men det som har ändrats är att sociala medier och de digitala kanalerna har kommit högre upp på prioriteringslistan. Att från att ha varit någonting som man liksom hoppas hinna med att göra när tid finns över så har man blivit tvingad att liksom lägga in det i schemat och det har varit en viktig grej. En annan aspekt är ju att den här perioden har tvingat fram en teknikvana. Både från oss som museum men också från vår publik. Som gör att inför framtiden kommer att kunna komma nya verktyg som man är mer benägen och förberedd på att använda. Det jag tycker skiljer i hur vi jobbar nu, kommunikation och pedagogik, är att vi jobbar tätare tillsammans och mer hands-on praktiskt. Att det här behovet som uppstod, att vi ville nå till våra besökare trots att alla programaktiviteter blev inställda, gjorde att vi kartlade vad har vi för teknik, program, men även kunskaper som vi på museet har redan. Precis, och så fick vi aktivera våra skills och lära av varandra, men också gå på webbinarier och läsa in oss på olika saker som vi behövde. Sen tycker jag att det har varit en utmaning med att det är ganska tidskrävande att sitta med nya verktyg och klippa film och så vidare. Men hela museet har ju ändå tagit ett stort kliv framåt när det gäller det. Och vi fick väldigt, som sagt, positiv feedback både på Instagram och direkt i våra kanaler att man uppskattar att kunna ta del av saker hemifrån, att det också blev mer tillgängligt. Vi var ganska noga med att försöka få bra ljud, att texta alla klipp som vi la på YouTube så man ska kunna pausa och se att man hänger med, hålla ganska korta klipp. Mm. Och vi kommer absolut fortsätta att utveckla våra digitala kanaler för vi har ju ett jättestort län. Och ligger i utkanten av det här länet. Så för att nå ut till fler på ett annorlunda sätt så blir vi också mer tillgängliga på så sätt. Precis. Så det kommer vi absolut fortsätta med. Jag håller med. Nu kör vi. Nu kör vi. Kulturhistoriska Riksmuseet stängde på grund av covid-19-pandemin våren 2020. Började vi undersöka möjligheten att utföra vårt uppdrag än mer digitalt. Hur kunde vi fortsätta att bjuda in människor till vår besöksmiljö trots stängningen? Inspirera till fler besök, både på kort och lång sikt.
Vår lösning blev att skapa en digital rundtur på museet inspirerad av ledande besöksmål runt om i världen. På vår sajt kan nu besökarna vandra runt bland merparten av utställningarna med hjälp av piltangenter, mus och pekfinger. De får zooma, scrolla, upptäcka och komma riktigt nära föremål och ta del av historien bakom 10 av våra mest kända attraktioner genom spännande videoklipp. Bara under sommaren har 10 000 unika personer besökt vår digitala upplevelse och vi har redan fått massor av positiva kommentarer i sociala medier. Det är tydligt att besökarna har höga förväntningar på digitala produkter, både vad gäller navigering och bildkvalitet. Och när upptäcktslusten väl väckts vill besökarna kunna ta del av all information och röra sig helt obegränsat. Det är något vi tar med oss när vi utvecklar produkten. Genom att tillgängliggöra vårt museum på ett nytt sätt som fler kan ta del av vill vi stärka vår position som ett kreativt och innovativt besöksmål. Vi hoppas att besökare som vill förbereda sitt besök hittar hit. Men den här digitala produkten är också en alldeles egen upplevelse. Oj, vilka fina filmer på otroligt bra museiutveckling. Välkomna tillbaka, säger jag nu till vår sista panel. Det är Maria Jansén, ordförande för Sveriges museer och också chef och överintendent för Statens historiska museer. Lars Amreus, riksantikvarie och chef för Riksantikvarieämbetet och Susanne Tedin, länsmuseichef och landsantikvarie på Gotlands museum. Ja, hörni, vi verkar befinna oss i ett läge som är varken post-corona men absolut heller inte post-digitaliseringen. Utan som de flesta har vittnat om här idag så verkar vi mitt inne i någonting som är en omställning som får både långtgående och ganska stora effekter för museernas verksamhet. Men utifrån ert perspektiv, vad är det egentligen för en omställning som vi ser och vad tror ni att den kommer att leda till på lite sikt? Susanne, vill du börja? Gärna. Jag tror att vi ser omställning inom ett antal områden. Sen är det svårt att veta inom de här områdena vad som är mera på kort sikt och vad som faktiskt också kommer att vara långsiktiga omställningar för oss. Men det man tänker på först är ju ändå vilka förändringar i beteenden som vi kan se framför oss. Och då handlar det framförallt om resvanorna och det handlar om då, det jag nämnde förut i välkomsttalet, att vi ser många människor som nu också beger sig ut i naturen, upplever naturen på nya sätt. När det gäller resvanorna till exempel, där har ju många museer fått positiv feedback på att man också är en del av besöksnäringen och är aktiva i den, inte minst på regional nivå men också för alla museer så är det här en viktig uppgift för oss. Och där blir ju det här en stor utmaning hur vi ändå ska förhålla oss till, hur pass aktiva vi ska vara där. Och det här leder ju också över till vår ekonomi där jag ser att det är ett annat stort fält där det är stora osäkerheter nu hur vi långsiktigt ska kunna få en stabil ekonomi och hur vi ska tänka, vad ska vi prioritera? Hur pass mycket ska vi kunna jobba med egenintäkter? Någonting som vi gör otroligt mycket på och har gjort på Gotlands museum. Ett tredje stort och viktigt fält som ju också är temat för dagen, det är ju den här digitaliseringen. Och där vi nu framförallt har sett att vi har arbetat snabbt och ställt om och med mycket kanske lägre trösklar än vad vi har tänkt oss. Framförallt inom det publika området. Och här så tog jag bara del av faktiskt en rapport som Riksantikvarieämbetet tog fram 2018 kring digitalisering på museer. Och då 2018, det är faktiskt bara knappt två år sedan, då visade det sig att det bara är 5% av de som deltar i den här enkätundersökningen som säger att man håller på med digitala visningar. Alltså skulle vi ställa den frågan idag så tror inte jag att det ens räcker med att sätta en nolla bakom det där. Utan det är förmodligen ännu flera som museer som faktiskt arbetar med det.
Den fjärde liksom, omställningen som jag ändå kan se framför mig, det är ju ändå det som handlar om vårt möte med det fysiska och det fysiska mötet med kulturarvet. Där har ju vi liksom en styrka, vi har något speciellt som jag ändå tror att det finns ett stort behov av trots digitaliseringen. Och att de här sakerna också måste hänga ihop. Så den delen, det fysiska, måste vi också fortsätta att famna och hålla fast vid. Och det sa ju Unn så klokt där, att vi måste hålla kvar i det som vi kan bäst. Och det tror jag är någonting vi också ska ta med oss i den här omställningen för framtiden, helt enkelt. Så det är mina liksom fyra liksom spår som jag tänker i en möjlig omställning. Men Lars, du pratade ju redan här i välkomsttalet också om olika delar som du ser som viktiga i en omställning. Mm. Men tack Susanne, jag tycker du har väldigt relevanta spaningar, absolut. Jag nämnde ju tre sådana spaningar inledningsvis. Det första handlar ju om att vi får nog ställa in oss på att det här kan bli ganska långvarigt innan man är tillbaks igen i samma typ av resvanor som man hade innan. Kanske inte minst det internationella resandet kommer väl inte att se likadant ut på ett tag än. Och vilket påverkar ekonomi och påverkar förutsättningar för många museer. Det ska vi nog liksom ha med oss, tycker jag, i dialog med huvudmän och andra. Jag lyfte också det här med den väldigt spännande utvecklingen, tycker jag, som har skett när vi har sett att så många människor i det här landet har faktiskt rört sig ut i natur- och kulturlandskapet och upptäckt delar av landet som man inte upptäckt tidigare, och också passat på att besöka väldigt många små museer, kanske hembygdsgårdar, arbetslivsmuseer, ideellt drivna museer, vilket är en jättespännande utveckling, tycker jag. Jag tänker att vi borde nog kanske kunna göra mer tillsammans när det gäller att försöka sprida kunskap och information om landskapet. Alla museer har samlingar, och de samlingarna kommer någonstans ifrån, va, i landskapet. Och för mig är den där kopplingen mellan landskap, museiföremål, kunskap väldigt, väldigt central. Det känns som att det växer fram en potential att vi kan utveckla oss kanske i den biten. Min tredje spaning, precis som du är inne på Susanne också, det är ju det här digitala. Jag nämnde ju att, ja, men jag är övertygad om att vi står mitt uppe i ett digitalt paradigmskifte just nu när det gäller i vart fall det publika arbetet. Rapporten som du refererar till, det illustrerar det med, alltså, alldeles utmärkt väl. Det händer otroligt mycket på väldigt många museer nu när det gäller digital förmedling, vilket är jättespännande, och det är också någonting jag tror att vi behöver samtala mycket om, dela goda exempel, men också kanske dela mindre goda exempel på hur det fungerar då. Så att, ja, det är där någonstans. Sen ska vi återigen kanske vara ödmjuka lite grann, som Erik var inne på. Vi är fortfarande mitt uppe i det här. Det kan vara svårt att se liksom vad som är stort och vad som är smått. Men att det här för mig är väldigt viktiga centrala fält. Så är det absolut. Maria, hur ser det ut för dina medlemsmuseer? Vad säger de? Ja, alltså jag ser ju precis det som det har sagts mycket klokt här redan. Men det som är viktigt att trycka på, det är ju att det finns olika skillnaderna är ganska stora mellan förutsättningarna som ni ju båda två har nämnt. Där en del museer har haft lika bra eller kanske till och med bättre somrar nu, och andra har varit rent katastrof, särskilt de som är väldigt turist- och reseberoende, som Susanne också var inne på. Men det jag tycker är viktigt när vi diskuterar det här med transformation eller förändring när det gäller det digitala, det är också det att vi kan se när det gäller förmedlingen, som både Susanne och Lars har varit inne på, så har vi tagit jättekliv. Många har tagit väldigt snabba skutt. Man har liksom gått ut med den gamla punktdevisen DIY or die. Alltså, gör det själv, för ingen annan kommer göra det åt det. Så har man tagit mobiltelefonen och ställt sig framför en vad det är nu man visar på sitt museum, och så kört. Och på ett sätt så kan jag tycka att det är väldigt skönt att det har hänt, för att vi tenderar ibland till att fundera lite för mycket på hur vi ska göra för att det ska bli perfekt innan vi kickar igång. Och det var ju också lite så som Malin Grundberg talade tidigare när hon pratade om Livrustkammaren här, att står vi bara på en väldigt solid grund av kunskap, så är det mycket lättare att gå ut och bara köra lite, så att man har ganska stor frihet att köra, för vi vet vad vi kan. Men med det sagt då, så tycker jag att så skulle jag också vilja vara lite så här bromsklossar och säga alltså när det gäller den digitala förmedlingen, då har vi tagit jättekliv och det har gått superstor snabb förändring, som Susanne sa, jämfört med den här rapporten som ämbetet gav ut 2018.
Men när det gäller den stora digitaliseringsfrågan, det vill säga vi måste utgå från kunskap. Det är kunskapsbasen, evidensen från förfluten tid, det som gör att gör museerna unika jämfört med andra besöksmål. Den digitaliseringen, den har ju inte förändrats överhuvudtaget. Det är inte så att vi plötsligt börjat digitalisera våra samlingar mycket snabbare eller jobba mera med kopplingen till forskning eller att bygga kunskapen, utan nu har det varit liksom snabbt ut med digital förmedling, men det tror jag är vår stora utmaning och kanske det är först då som den stora transformationen kommer. Tack. Men en annan, om jag bara får haka i där då, Maria, det vi kan se här ifrån de här fyra filmerna, så är det väldigt tydligt att alla de här museerna har också haft möjlighet till den här omställningen tack vare att de faktiskt också har varit stängda. Mm. Och då är det också en intressant fråga, tycker jag. Alltså, behöver vi vara stängda, det pratades det om också i panelen, för att vi faktiskt ska ha tid för verksamhetsutveckling? Mm. Mm. Därför att verksamhetsutveckling är ju någonting som vi alla verkligen behöver göra hela tiden. Mm. Och det tycker jag är en viktig liksom, reflektion eller någonting viktigt att ta med sig i detta. För jag tror att många är väldigt tyngda i sitt grunduppdrag och gör det. Mm. Och då finns det inte under normala omständigheter heller tid för den här verksamhetsutvecklingen. Men det är ju en jätteviktig synpunkt som du har där, Susanne, tycker jag. För att, att jobba med förmedling digitalt, det är ju en metod. Att ha museiverksamhet med utställningar, det är också en metod. Mm. Och där handlar det om att vi måste vikta, och så länge då det vi mäter på, det våra uppdragsgivare frågar efter, det hur många folk har varit i huset, hur många utställningar har ni haft i huset, ja, men då blir det så att man har inte den möjligheten att vikta över. Och särskilt då om man har få resurser, och där tänker jag så här, Lars, museimyndigheten, hur kan ni hjälpa? Ja, men vi på Riksantikvarieämbetet så gör vi väldigt mycket. Vi har ställt om ganska fort nu också med anledning av pandemin, såklart, och försöker stötta alla landets museer. Det gäller både allt ifrån de stora centrala museerna hela vägen till ideellt drivna museer, arbetslivsmuseer och andra. Det är mellan 2 och 3 000 museer kanske i landet som vi ska stötta. Så det är ett ganska stort uppdrag. Och jag hinner liksom inte, jag har ingen möjlighet här att gå igenom allt vad vi gör, men titta gärna på vår hemsida ra.se. Där finns det ju hela avsnitt som handlar om digital förmedling till exempel. Vi har en guide för omvärldsbevakning av museernas digitalisering där man kan ta del av väldigt mycket av sånt som är gjort både nationellt och internationellt, så man liksom slipper uppfinna hjulet själv. Vi har också exempel på hur vi stöttar små museer, kanske ofta ideellt dina museer, med att utveckla sin digitala förmåga, sina webbplatser och så. Vi jobbar med immersiva medier, vi jobbar med 3D-modeller, vi jobbar med samlingarna, nämnde du. Vi ska komma tillbaka till dem, tänker jag. Alltså, hur kan vi öppna upp samlingarna på olika sätt nu då, under pandemin? Och jag är glad att du lyfter det perspektivet, Maria, att visst, i det publika arbetet har det hänt väldigt mycket på bara ett halvår nu, men visst är det så att när det gäller samlingsdigitaliseringen, det är ju en annan fråga, och den går ju liksom i ett annat spår, och där behöver ju saker och ting hända. Och kanske kan ju pandemin öka på något sätt insikten om varför det är viktigt att fortsätta med digitiseringen av samlingarna. Och jag tror att vi måste hjälpas åt där, många olika parter, och försöka lyfta den frågan gentemot våra olika huvudmän. Va? För att det är i alla fall min erfarenhet att pratar man digitalisering med kanske politiker, beslutsfattare, då tänker man ofta, eller de tänker väldigt ofta, effektivisering. Alltså att det är någonting blir väldigt mycket billigare och effektivare om man digitaliserar. Och så är det ju i någon mening här också. Men museerna står ju kvar med hela förvaltningsansvaret utav det analoga materialet och de kostnaderna det innebär, plus att man får ett förvaltningsansvar för det digitala. Mm. Så att det är en resursfråga i väldigt stor utsträckning. Och det tycker jag inte vi ska glömma bort. Mm. Men jag tänker också kring samlingarna då, för det är ju en stor och viktig uppgift som många museer verkligen arbetar med och lägger ner också mycket resurser på. Och där så tycker jag att det här initiativet som också är taget då utav Vitterhetsakademin, Vetenskapsrådet, Riksbankens jubileumsfond kring de här utlysningarna för digitalisering och tillgängliggörande av kulturarvssamlingar är otroligt, otroligt viktiga. Här kan vi också få lite större pengar, man kan få forskningsanknuten liksom digitalisering av samlingarna. Och jag bara också tittade där på, det är 9 projekt
projekt som har fått hittills i de här utlysningarna. Men det är faktiskt bara i 3 fall som museer är involverade. Så att här vill jag också verkligen uppmana att tänk vad det är era samlingar som verkligen behöver tillgängliggöras och göra det med forskningsanknytningen och ta den här kontakten med universitetet. Därför att det är universiteten som blir beviljade de här medlen, det är inte vi på museerna. Men där måste vi liksom samverka, för här ser jag också en stor potential i hur vi kan liksom utveckla. Och ni Maria är ju med, om jag minns rätt i alla fall, i något av de här projekten, och Riksantikvarieämbetet står också med som samarbetspartner i flera av de här. Men vi behöver vara fler museer som är med i det, tänker jag. Där är jag lite nyfiken då. Fråga till er, så här, mäktar museerna med och liksom bära det perspektivet också nu mitt under pandemin här och mitt i allt arbete som sker med att försöka hålla, öppna upp museer eller hålla museer öppna för publik i någon mån samtidigt som man har hela den digitala transformationen på det publika området? Eller tappar man bort det här perspektivet nu tillfälligtvis? Eller hur ser det ut? Vad är eran bild på museerna? Alltså, min bild är ju att museerna har varit tvungna att fokusera på hur vi ska klara av att bedriva en verksamhet som är coronaanpassad, eller att verkligen kunna bidra till att visa att samhället är öppet. För det är ju det som var drivkraften för varför vi öppnade upp museerna igen. Det handlar ju om att det är viktigt i en sån här krissituation också att vi som samhällsinstitutioner eller upplevelsebaserade institutioner fortfarande finns kvar för den som har behov, som sitter hemma kanske eller behöver mötas eller behöver känna att samhället har inte stängt. Därför var vi ju så snabba som möjligt att öppna igen. Och då har man fått lägga energi på det och fundera över vi som normalt sett tar emot, för flödet på de stora museerna på min egen museimyndighet till exempel, där är det ju, vi ligger på 70% bortfall ungefär. Och det gör ju att många av de som har en publikkontakt, de har fått ställa om och jobba på ett annat sätt. Och då har ju den här digitala förmedlingen varit en sån del. Men då ska man också komma ihåg att vi har ju ett jätteförsprång i och med att, som när ni hörde Malin Grumberg berätta om Livets kommun, att jobba digitalt är ju inte nyhet inom vår myndighet. Så jag tror att vi har haft det bättre. Men när det, på din fråga Lars då, hur klarar vi av att jobba? Ja, men alla, vi har i praktiken sagt nu, eftersom det blir så stora intäktsbortfall, så har vi i praktiken sagt att ingenting av det som inte absolut måste göras för att kunna hålla museet öppet, det måste vi prioritera ner. För det är så 2019 ser ut. Men det är också det som gör att vi många går omkring och är väldigt oroliga för hur ser 2021 ut? Hur ser 2022 ut? Dels för att samhället har ökade kostnader. Det vill säga hur kommer finansieringen påverka oss utifrån att samhället behöver lägga pengar på annat. Men också om vi inte har den här intäkten, hur ska vi överleva? Mm. Hur ska vi kunna överleva om vi inte har... Och det som du var inne på sen med nya affärsmodeller och sånt. Så nej, jag skulle inte säga att man klarar inte av att ha kris och bedriva fullkomligt normal verksamhet. Det är min erfarenhet i alla fall. Nej, jag delar helt den uppfattningen. Det är klart att det inte går. Utan det här är ju mer, om man tänker sig också, en omställning i ett lite längre perspektiv. För då tror jag att det är sådana vägar som vi behöver ändå se. Och jag tror också att när det gäller digitaliseringen, att vi behöver också i större grad, och det gäller oss verkligen på Gotlands museum, inte tänka att man bara ska nå allmänheten brett. Utan det är också viktigt att tänka liksom målgruppen när vi tänker digitalisering. För nu pratar man ibland allmänheten, man kanske pratar forskare. Men hur når vi också olika målgrupper? Och där är det också fantastiskt att se att vissa verkligen jobbar mot skolan och lärplattformar. För det är ju också faktiskt en sån målgrupp, barn och unga, som ju vi sätter högt så att säga. Åka gärna på där Susanne, för att det nämnde jag inte tidigare, men det passar bra i det här sammanhanget att lyfta upp det regeringsuppdrag som vi på Riksantikvarieämbetet tillsammans med Skolverket och museerna arbetar med nu. Alltså att titta på hur kulturarvsinstitutionerna kan koppla upp sig mot skolan och utveckla olika former för verksamhet. Där görs det också en hel del spännande arbete. Du nämnde den här digitala kartläggningen som gjordes 2018 när man tittade på väldigt många museers då liksom digitala förmåga och digitala utmaningar. Men det har faktiskt gjorts en motsvarande kartläggning när det gäller digitalt kulturarv och skolan. Den finns också att titta på och ladda ner via vår hemsida. Och det blir väldigt spännande att se sen, tänker jag, om förhoppningsvis kanske något år eller så, att vi kan gå in och göra uppföljande
undersökningar där vi tittar på vad har faktiskt hänt under den här tiden. Och inte minst när det gäller skolan så har jag så här spontant en känsla av att men här finns det också möjligheter att utveckla. Det digitala kan, för mig kan det aldrig ersätta det liksom fysiska besöket när man använder alla sinnena och upplever originalföremål och annat. Det är liksom någonting helt unikt, men man kan jobba med det digitala för att förstärka, till exempel i skolan. Man kanske ska ha en digital lektion innan man har det fysiska besöket och kanske en digital efterarbetning, att det går att jobba effektivare och smartare och att man kan liksom få ut mer lärpotential i de här mötena. Så att jag tycker jag ser exempel på att det händer en hel del sånt här där man faktiskt utvecklar formerna för att bedriva sin verksamhet mot riktade målgrupper, till exempel skolan. Och det tycker jag är kul. Ett sånt arbete just med att jobba i flera led i samband med skolan, det är ju redan påbörjat innan. Det finns ju sådana rum, digitala rum, där man jobbar med skolan. Men jag tycker också att det är intressant, jag tänker en annan rapport som jag tror att också Riksantikvarieämbetet var med i, det, och gjorde tillsammans med Svensk scenkonst och några till, eller om det var Digisam som gjorde det, som också visade den öppenheten för att ta del av digital kultur. Och då så visade det sig väldigt tydligt att de som är absolut mest intresserade av att ta del av digitala upplevelser, och det här var alltså gjort i vår 2020 under coronaepidemin, det är de äldre. Det är 60-70-åringarna. Och sen är det fallande grad. Ända till som yngsta som inte dugg har alls samma höga intresse av att ta del av digitala museivisningar. Och det är ju jätteintressant, för vi kunde notera hos oss på Gotlands museum att just 70+, det var ju verkligen en målgrupp som ändå höll sig borta. När det också sagt att de ska göra det, så att kan man också nå dem på nya sätt då och via det digitala, så är ju det viktigt för oss att kanske arbeta med också mer i närtid egentligen. Absolut. Jag bryter in er lite där. Ni är pratglada och väldigt bra är det. Men jag vill innan tiden rinner ut skjuta in en liten frågeställning. Ni har ju varit inne på, både ni och föregående talare här idag, på att pandemin har absolut gett en skjuts till en digital transformation som innebär också, som du Maria sa, kanske en del quick and dirty sätt att, kan man säga, använda digitaliseringen för att nå ut till nya målgrupper. Men ni lyfter ju också det här nu då att den stora digitala omställningen och arbetet med samlingarna, det har kanske egentligen inte fått någon skjuts alls, utan det kanske till och med har stannat av för att man har fått tackla de här andra stora utmaningarna som pandemin har varit. Och Lars, du nämnde att vi behöver göra mer tillsammans. Susanne, du vittnar om att ni är en del av besöksnäringen och frågan är hur mycket drivkraft de har att ni satsar så mycket digitalt. Så då undrar jag, vad säger ni, vad finns det för incitament och drivkrafter idag att fortsätta den här lite större digitala transformationen med digitalisering av samlingarna och tillgängliggörandet tillsammans? Och vad finns det för ytor och former för samverkan och kraftsamling bland museerna där? Det där är en jättestor och viktig fråga, tänker jag. Och den knyter an lite grann till det vi varit inne på tidigare under dagen också. Kring det. Alltså, vad är det vi mäter och utifrån det, vad är det vi värderar? Och ska jag vara helt ärlig, jag tycker det är alldeles för dåligt. Vi har inte hunnit tillräckligt långt när det gäller att mäta och värdera det digitala kontra det analoga. Men vi är fortfarande fast alldeles så mycket i de här fysiska besöken och antalet skolvisningar på plats och så där. Det duger inte. Vi behöver hitta nya sätt. Det var lite det jag menade inledningsvis också, att den här pandemin ställer nya frågor till oss. Alltså, hur ska vi värdera det faktum att Gamla Uppsala museum når på 3 livevisningar når, vad kan det vara, 35 000 besökare i hela landet. Om man hade haft dem fysiskt i museet hade man nått 300. Liksom, vad betyder det kulturpolitiskt? Hur värderar vi det? Hur liksom lägger vi in det i de ekonomiska modellerna? Och så där? Det finns väldigt många frågor som den här pandemin väcker. Och då skulle jag faktiskt vilja skjuta in just som fortsättning på det du säger. För vi har fått in en fråga från chatten. Centralt är att utveckla metodiken för att mäta vilka effekter vår verksamhet har. Hur vi når ut och hur vi engagerar till medskapande både online och on-site. Är det inte dags att börja mäta på nytt sätt när vi sätter det här sömlösa museet i centrum? Och det knyter lite grann an. Jag skulle vilja be er svara jättekort på den frågan som avslutande fråga.
Börja med Maria och så tar vi. Jag håller helt och hållet med den personen som har skickat in den. Och det är ju också det som jag nämnde tidigare. Att så länge vi har mätinstrument som främst fokuserar på det som händer i husen, så kommer man också vara tvungen att sträva efter det. Så ja, gärna gemensamma och nya målgruppsmätinstrument. Det skulle vara väldigt bra. Lars? Ja, men absolut. Jag delar den åsikten helt och fullt. Men jag menar också att mätinstrumentet räcker inte. Man måste gå vidare och ställa liksom nästa fråga. Hur värderar vi det då? Det här nya som vi mäter. Det är väl liksom lite av den kanske kulturpolitiska utmaningen jag ser framför mig nu då. Hur värderar man kulturpolitiskt den nya situation som uppkommit med anledning av pandemin? Tack, Susanne. Nej, men jag instämmer helt i det. Jag tror vi behöver verkligen göra ett omtag kring hela besöksstatistiken tillsammans med Myka. Vi är många som också använder oss av den här i olika sammanhang. Som hur många år vi har varit på den och den platsen eller så vidare. Men många museer gör ändå det här på väldigt olika sätt. Så vi behöver verkligen komma vidare i vår besöksstatistik. Omtag, det är någonting vi också tar med oss framåt. Men jag skulle vilja, innan vi avslutar och gör reflektion, det vill säga det Erik och jag har tagit med oss under dagen, så skulle jag vilja säga tack Maria Jansén, tack Lars Amreus och tack Susanne Tedén. Nu börjar det bli dags att avrunda dag ett. Vilken dag vi har haft. Jag tar med mig oerhört mycket. Allt från det vi avslutade nu med när det gäller just omtag. Men också framåt på hur vi ska ta oss igenom den här situationen. Men framförallt också att få ekonomin till att fungera år 2021, 2022, 2023. Det och mycket mer pratade ju också kulturministern om. Kulturministern pratade bland annat om att hennes uppdrag var att göra de bästa förutsättningarna framåt. Hon pratade också om behovet av museilagen, det vill säga att politiker ska hålla en armlängds avstånd för demokratin. Och då måste jag passa på att visa en bok som vi har tagit fram nu, som är just 7 saker museerna kan göra för demokratin. Det som hon också sa var att det krävs framåt starka och självständiga museer. Då hoppas vi också såklart att det blir ekonomiska lösningar så att allt detta blir möjligt. Vad tänker du, Erik? Ja, tack Jeanette. Hålla med om en del av det du har sagt. Att tänka mycket på det som kulturministern sa, bland annat om kultursamverkansmodellen, även om det var en liten cliffhanger där, vad vi säger, vad budgetförhandlingarna landade i. Eller andra kanske arbetsmarknadspolitiska insatser. Det är ju som du säger oerhört viktigt att vi alla ser till att ge museerna de bästa förutsättningarna som möjligt för att kunna utvecklas vidare. Annars så tänker jag väldigt mycket på den här frågan kopplat till hållbarhet, om organisation och affärsmodeller kan man säga. Det är ju så väldigt mycket kopplat till hur vi värderar, som vi hörde nu sist, eller hur vi ser på museernas roll som en del kanske i besöksnäringen, som kunskapskälla. Hur vi tänker på mötet med föremålen och den relationen till det digitala arbetssättet. Eller helt enkelt bara hur vi är vana att arbeta eller betraktas som museum. Som kanske inte alltid, kan man säga, rimma med hur i alla fall många andra aktörer i liknande branscher, kan man säga, tacklar den här möten, den digitala transformationen som samhället genomgår. Så jag skulle säga att huvudet är nog fullt av tankar efter idag. Och som tur var så är det ju inte färdigt, utan vi har ju en hel dag även imorgon att se fram emot med väldigt många fler värdefulla och inspirerande programpunkter.